Varmt välkomna till ännu en kväll TV Vision Sverige. Sänder vi live från Norrköping. Mitt namn är Tobias Almhill och jag har den stora glädjen att få leda denna kvällen. Det kommer bli en fantastisk kväll. Det är alltid fantastiskt med Jesus. Och ikväll kommer vi få möta gäster som verkligen fått möta Jesus och också valt att vandra med Jesus. Att söka hans väg, hans kallelse. Och innan vi går in, jag ska berätta strax vilka gäster vi har, så vill jag bara dela ett ord som har kommit till mig idag. Och det är från Saltaren 119, vers 105. Och då står det så här. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Alltså ditt ord, Guds ord, det här levande ordet, Guds ord, är en lykta. Alltså en lykta lyser, det ger ljus. Och det är på en stig. Så att om du är här och du kanske vandrar i ditt liv. Du går omkring och du inte riktigt vet vägen. Det är ju så om man ska någonstans så använder vi GPS-er idag. Man slår in GPS-en och så ska man någonstans. Ska jag hem till dig så kanske jag får en adress och slår in den. Så säger den vilken väg jag ska åka. Men så kanske jag åker en annan väg, struntar i den vägen helt och hållet, struntar i Guds ord, struntar i vad jag säger, jag lever mitt eget liv, jag struntar i att följa det överhuvudtaget. Men då är det fina med att om man tänker på en vanlig GPS så räknar den om rutten när jag sätter mitt fokus tillbaka till GPSen. Och det är likadant med Guds ord, vi kan sätta vårt fokus tillbaka till Guds ord och du kan sätta ditt fokus idag på Jesus och få hans vägriktning för ditt liv. Idag kommer det bli fantastiskt. Vi kommer ha en gäst här som sitter med mig här nu som strax ska börja intervjua som heter Gabriel. Som har levt ett liv med inte Jesus som GPS men senare tid verkligen har kopplat in med Jesus och Guds ord som vägvisare i hans liv. Sen har vi Marcus Frid och även David. Så det kommer bli helt underbart. Så gå ingenstans, dela denna sändningen. Vi kommer få lyssna på en lovsång och sen kommer vi börja första intervjun här vid med Gabriel. Det kommer bli fantastiskt. Så välkommen till en underbar kväll. Välkomna tillbaka. Nu så ska vi köra vidare med denna kvällen. Så att nu sitter jag med kvällens första gäst och det är ingen mindre än du kan presentera dig. Gabriel. Pass. Välkommen hit! Tack så mycket. Vad roligt. Du har varit här innan. Jag har varit här i den här studion en gång innan. Ja. Och sen också i Stockholm. Ja. Ja, men det är alltid så gott att träffa dig, Gabriel. Mm. Det är Jesus. Och man blir så glad när det är unga grabbar som har fått tag på Herren. Sen har ju du en... Det har ju inte alltid varit så. Nej. I ditt liv. Nej, precis. Och vi ska gå in på det lite och berätta lite. Och du ska få berätta lite liksom bakgrund hur du växte upp och denna biten. Mm. Så du får gärna ta oss lite till början av ditt liv liksom. Ja. Vem var Gabriel? Absolut. Nej, men jag växte upp i en född i Stockholm och sen uppvuxen i Norrköping då, men haft föräldrar, min pappa är från Peru då, så min mamma är från Sverige, min pappa från Peru och min mamma alltid varit troende. Yeah. Eller inte alltid varit troende, men hon har växt upp i ett hem där min mormor var troende, så hon hade med sig det. Sen fick hon möta Herren när hon var ung. Och sen när hon träffade min pappa så fick han också liksom börja tro. Han fick ta emot Jesus och så. Men sen så, det har varit tufft i familjen. Vi flyttade från Stockholm när jag var 5-6 år. Och sen så, när jag växte upp så hade jag tidigt, alltså kände jag tidigt det här behovet av att känna tillhörighet och bli accepterad och älskad och så. Och jag fick det från min hemma, men vi har många syskon, vi är 5 syskon, så det var, när jag växte upp, det var mycket hela tiden. Och det var också, mamma och pappa hade inte, alltså deras äktenskap var sårat liksom på grund av olika saker, så att det ledde till att de skilde sig när jag var tonåring. Mm. Och det slog hårt på tron och på familjen. Sådär. Och egentligen under min uppväxt och i skolan och så har det varit mycket att jag sökt och att få den här tillhörigheten och bekräftelsen. Och så växte jag också upp i ett område som var mycket kriminalitet och droger i. Så det blev att jag drogs till det. Det blir naturligt att det blir den in på den banan så att säga. Exakt, ganska tidigt. Så det börjar ju smått, men det blir värre och värre. Liksom. Mm.
Det är svårt att beskriva, men det är ju någonting som satt djupt inom mig som hela tiden sökte att liksom bli tillfredsställd eller fylld. Liksom. Så det var olika saker som jag fyllde det här med. Liksom. Mm. Och en grej var ju, våld var ju en grej som jag tidigt började med. Liksom, att stjäla, ljuga, pornografi, alltså, det var mycket sådana saker. Väldigt tidigt liksom. Alltså, kände du att det fyllde något tomrum? Alltså, gjorde absolut. Det någon effekt? Absolut. Gjorde det, ja, det var ju det bästa. Så. Det, liksom, det var ju den adrenalinkicken av slåss. Och det var ju något som jag kickade igång på. Liksom. Ja. Så, samtidigt som jag ville liksom ändå visa hemifrån liksom, min mamma och allt det här. Att jag, ändå, alltså, jag försökte ändå... vara en bra son liksom hemma, men det var svårt. Så jag levde ett dubbelliv egentligen hemma, så jag ljög hela tiden om saker jag gjorde. Så, men det samvetet blev... där då? Det... Ja, kändes det inför mamma? Och absolut. Absolut det vad kändes... gjorde du igår liksom? Absolut, kändes mycket, men jag väldigt tidigt, jag minns att jag ljög alltså... Hela tiden alltså. Det var naturligt. Liksom. Det var en grej. Och jag kan inte riktigt beskriva. Det är ju rent mörker, alltså ondska. Och det är där det var det jag kände och det var det jag... Hade du någon tid där vid som du liksom är på kvällarna liksom bad eller ropade absolut. Till Gud under denna... Gjorde du hela tiden? Eller? Absolut. Det var liksom... Inte hela tiden, men jag trodde ju på Gud. Det var ju ingen tvekan. Dels för att min mamma och pappa trodde. Så det var naturligt att... Ja, men mamma och pappa tror på Gud som har skapat allt och så det blev naturligt, men också så kunde jag också väldigt tidigt känna att alltså det fanns en längtan efter någonting större än mig själv där jag kände hela tiden att jag tillhör någonting annat än här bara. Det finns mer än bara det. Det finns mer än detta. Ja, och det var tidigt alltså. Ja. Och där kunde jag ofta, jag minns, som jag än idag, jag älskar att kolla på stjärnorna till exempel. För att jag tycker stjärnorna vittnar så starkt om att det finns någon, alltså det, för stjärnorna är så stora men så långt bort. Men de har så starkt ljus. Och så är man en liten plutt liksom och kollar på det. Det är rätt bra ibland att blicka upp lite från där man sitter. Från där man är. Okay. Och jag kan faktiskt... Det finns något större, eller? Jag påminns faktiskt om en psalm. Det står i psalm... Jag ska se i psalm 8. Så står det i vers 4 där. Då jag ser dina himlar, dina händers verk, månen och stjärnorna som du skapat. Vad är då en människa att du tänker på henne? En människoson att du ser till honom. Och det är där alltså det var kom igen. Det är där liksom. Ja, men det alltså det liksom, och det här kände jag tidigt liksom att så här, alltså det finns en Gud men vad alltså relationen fanns. Hur kan jag koppla med honom? Det fanns ingen relation, men jag hade en längtan, så kan jag säga, så kan jag beskriva det. Sen gick det vidare. Det blev tyngre och tyngre grejer eller och det gick stadigt. Precis. Alltså verkligen en kurva. Kurvan går ju ner som med allt egentligen. Det är en principsak i livet att börjar man med någonting dåligt, till exempel släpper in något, det räcker med att du ger Satan lillfingret alltså. Då är det så att han kommer sluka dig. Så det gick ju liksom neråt och det blev tyngre och tyngre. Och allt det här att hela tiden försöka söka en tillhörighet. Jag kommer tillbaka till det för det är någonting som jag har fått kunna se senare i mitt liv. Att det är där någonstans jag hela tiden strävade efter. Att hitta en plats där jag, här finner jag, här kan jag vara mig själv. Här är jag älskad och allt så. Mm. Så att umgängena... blev liksom där jag kopplade mer med folk som också tyckte om våld och också gillade den här livsstilen liksom som jag hade växt upp med liksom som redan tidigt som pojke. Så att när jag började högstadiet, gymnasiet, då var jag liksom omringad av människor och sammanhang där det fanns utrymme för att för våld och för... Du kände att du blev någon liksom? Exakt, här, jag har en plats här och jag var omtyckt. Det är att man började festa, dricka alkohol och allt som tillkommer med det liksom. Där öppnades också en dörr för ännu mer mörker. Så att jag var egentligen lurad hela tiden att här i mörkret, här har jag hemma. Alltså det var verkligen så tydligt.
för mig. Och jag kände mörkret tydligt. Alltså jag pratade till och med alltså röster i mitt huvud som jag vet idag var demoner och var Satan själv faktiskt. Jag pratade, hade konversationer med Satan, med demoner och så vidare. Och det ledde ju till olika grejer. Då. Ja. Så. Ja, det ledde ju inte till någon ljus, vacker plats utan det blev destruktivt. Ja. Precis. Elände. Men sen vet jag att det fanns någon i ditt liv som bar på ett ljus, eller hur? Ja, verkligen. Min mamma. Din mamma. Ja. Och det är väldigt inspirerande lite när man har hört. För att hon bad för dig. Exakt. Hela tiden. Kan du utveckla det lite? Absolut. Nej, men eftersom jag drogs mer och mer in i mörker så... Min mamma märkte ju det här. Alltså tydligen, jag ljög ju hela tiden. Jag fick det ju framstå som att jag... Jag försökte i alla fall få det framstå som att jag mådde bra och jag skötte skolan och allting. Men mamma såg ju igenom det där liksom. Och någonstans när jag var där i högstadiet. För jag minns en gång speciellt, jag hade en panikångestattack när jag var typ 15. Mm. Som gjorde att ambulansen fick komma. Jag var helt apatisk. Alltså jag bara låg i min säng och jag skrek på hjälp. Och sen så bara... Alltså hur kom den att... Alltså jag ville dö, alltså så var det. Självmordsbenägen typ? Ja, jag kände bara att mitt liv suger. Alltså, okay. Och jag bara blev plågad av röster i mitt huvud. Och det var alkohol. Alltså det var så här... Jag hade liksom... det är när man festar och sen dricker alkohol och tar droger och sånt. Och så, när det går, då är man Rambo. Och sen när det går ur din kropp, då liksom så kommer livet i fatt och ångesten kommer. Så jag hade så mycket ångest så jag bara, ja, men jag vill ta livet. Ja, men så jag kände det. Och då fick jag en panikångest och bara kände hur mörker sänkte sig över mig. Liksom. Mm. Och då så försökte jag ropa på hjälp och så kom mamma in i rummet. Och då bara blev jag helt fryst. Liksom. Då kom ambulans kom och allting och de skickade mig till akuten. Liksom. Och jag kom inte till... Så, till mitt medvetande för efter flera timmar. Liksom. Mm. Men i alla fall så mamma visste ju att jag mådde dåligt. Men jag förnekade ju det. Mamma sa det. Men du har precis haft en panikångestattack. Jag bara, nej men det var ingenting. Liksom. Så jag bara fortsatte. Mm. Men vid den här tiden då så började min mamma be för mig. Och det här var ju... Alltså, det här pågick ju under en längre tid. Och, kunde du känna att hon bad? Det jag kunde känna tydligt var att hemma hos mamma, där var det ljust. Alltså där var jag kände mig avslöjad där. Ja. Var det läskigt att vara hemma hos mamma på det sättet? Ja, det var jobbigt att vara hemma hos mamma. Jag ville undvika, så jag bodde hos pappa egentligen flera månader. För att pappa då, under den perioden så hade han det väldigt kämpigt med tron. Och han gick på starka sömntabletter och liksom, det var liksom... Ja, han mådde inte bra helt enkelt under den perioden. Och alltså jag kan bara beskriva, där var det liksom mer mörker, där kunde jag gömma mig mer, där kunde jag... Verkligen hopplös situation, alltså det är en sak att sitta och berätta nu, så här efterhand, men man kan tänka att man är där, liksom, vilken utväg såg du där? Liksom? Nej, det fanns ju bara noll. Down, det var bara, jag accepterade att jag kommer dö och komma till helvetet, för att jag visste det. I min själ, liksom. Jag kände det. Jag bara, det här livsstilen jag lever... Smutsigt då. Ja, det är smutsigt. Jag visste att det var fel, liksom. Det var, det här är ju... Men jag var så djupt inne i det så att jag bara, det är klart jag kommer dö. Hade du ingen liksom så här, Jesus, korset, nåden, blodet? Du hade liksom ingen... Jag hade hört om Jesus. Ja. Men det enda jag hade hört var, när jag gick i söndagsskolan när jag var liten, Jesus har gått på vatten, typ. Ja, okej. Alltså, det var ingen verklighet, liksom. Det var noll. Nej. Det var historier. Mm. Det var där det var för mig, verkligen historier. Så det fanns inget, det var ingen som riktigt förkunnade frälsningen på det sättet för mig. Mm. Att Jesus Kristus har dött för dina synder och du kan få ett nytt liv och du vet all det nya liv. Alltså inget sånt. Mm. Utan det var mer så här, men Jesus har dött som en historiegrej. Liksom. Mm. Ja, det var därför relevant för mig. Men det var exakt det du behövde hela tiden. Ja. Det var lösningen. Det var liksom. Jesus. Men hur kom den här lösningen in? Ja. Var det via din mamma? Eller ja, men det var verkligen startskottet. Då, för min mamma, i och med att hon bad för mig, så det var den här konfrontationen mellan ljus och mörker. Och det går att prata mycket om det här med bön, som jag alltså, egentligen hade önskat att prata om. Men det inspirerar ju folk där hemma, för det finns ju säkert många som har folk. Sverige mår dåligt också, det är många som mår dåligt. Ja, nej, men så det är något till bön har kraft. Bön har kraft och... Gud samverkar med människor genom att han liksom bjuder in till en relation
Och det är en kanal till att ha en relation med Gud och veta vad Gud vill göra är genom bönen. Ja. Och där fick min mamma gick in i en viss typ av bön, för det finns flera dimensioner av bön. Men hon gick in i krig för mig, för min själ, för hon visste Gabriel är illa ute. Och jag förnekar ju allting, men hon bara visste det. Hon fick den här mammainstinkten liksom. Och där någonstans så konfronterades jag med det här. För att hon bar ju på ljus. Hon bar ju på bön. Bönen ger också ljus. Mm. Och så hon bar på ljus. Och jag blev konfronterad med det här en kväll faktiskt. Rent konkret då, när jag kom hem en natt. Och så konfronterade hon mig i dörren. Hon bara, Gabi, vad håller du på med? Liksom, nu ska du säga vad du håller på med. För att du kommer aldrig hem. Du går ut på nätterna. Du är liksom ute och röjer och jag ser på det att du inte mår bra. Liksom, vad är det som händer? Och då så sa jag det. Eller då jag sa ingenting egentligen. Utan jag kunde inte ens kolla henne i ögonen. För att det var sån. Jag kände mig blottad i hennes närhet. Och det är konstigt. För jag visste. För jag kände ju inte till vad det var för något. Idag kan jag ju sitta och säga. Att jag vet att det när man bär på Jesus Kristus. Han lever i den troende. Då. Så kan jag kolla in i en människas ögon och se vad som finns i människans inre. För att det står skrivet att Guds ord är skarpare än något annat tvegat svärd. Det skiljer mellan ande och själ. Ledomer och det dömer över hjärtats uppsåt och tankar. Och allt ligger blottat för honom. Han är ordet. När vi bär på ordet, då ligger allt blottat för oss genom den heliga. Så det var det som hände där. Det kan jag beskriva i efterhand. Men då visste jag inte. Jag bara skämdes. Ja. Jag kan inte se min mamma i ögonen. Vad händer? Och den kvällen så fick jag bekänna för första gången. För jag kunde inte hålla det inom mig längre. Det är som att det kom upp liksom. Ja, du öppnade för din mamma. Jag öppnade upp mig för min mamma. Jag grät och jag tänkte nu kastar hon ut mig hemifrån. För det är det jag förtjänar. Ja. Jag är smuts. Mamma kastade ut mig hemifrån. Hon hade hotat mig innan, men det är en annan femma. Men jag trodde ju det och jag tänkte jag förtjänar det. Ja, men hon omfamnade mig, kramade mig och sa Gabi, jag vill hjälpa dig. Och jag fick möta nåd för första gången. För jag förtjänade inte det där. Att hon skulle hjälpa mig. Hon kastade ut mig, mamma. Så jag förtjänade inte. Vad hände med dig då? Vad hände med ditt hjärta? Blev det liksom... Ja, här var något annat än liksom det mörka du var med om. Det var nåd eller kärlek. Precis. Eller? Det var nåd och kärlek. Jag fick gråta för första gången på länge också. Ja. Och som jag kan beskriva det. Som jag ofta beskriver det här. Att det var som en... Alltså en fet sten liksom... 500 kilos bara togs bort från mig. Det är bara Jesus som kan göra sånt. Det är bara Jesus som kan göra det. Och jag bara kände en sån lättnad. Men det var ju inte att mamma sa Jesus och grejer. Utan det var att jag sa sanningen. Ja. Och Jesus är sanningen. Så han är alltid kopplad med den han säger att han är. Mm. Om han säger att han är ljus. Då finns han där ljuset finns. Mm. Och ljuset finns där sanningen finns. Mm. Och jag fick säga sanningen. För jag sa mamma, jag bara bekände, jag bara förlåt för det här. Och jag gör det här och det här. Mm. Och jag kunde ju inte berätta, för det var så mycket synd. Jag hade en broder som sa så här, han bara. Jag bara, bro, vi kommer ta en fika, en ny frälsbroder. Så sa han så här. Han bara, jag bara, vi tar en fika någon. Han bara, ja, men då måste Jesus sitta med oss. För det finns så mycket synd. Så en ny fräls, alltså precis färsk på nytt. Så, i alla fall. Så att Jesus finns där. Alltid där ljuset finns, där sanningen. Mm. För han själv är där. Ja, ja. Så det fick jag uppleva då. Men jag hade inte kunskap om vem det var. Ja, det är fantastiskt. Och visst är det så att, jag menar, du bar på en jättestor sten. Alltså det var mycket, mycket mörker och det var väldigt tydligt. Och det finns ju folk där ute nu som, man har olika, man bär på synd, man bär på olika saker. Ja. Liksom, men det finns frihet, eller? Amen. Finns det frihet? Jag kan bara säga det. Alltså, jag sitter och berättar allting som jag har liksom varit med om och alltså så här, då behöver vi 4-5 timmar här, men vi har inte så lång tid. Men jag har gått igenom mycket, sett mycket skit och gjort mycket skit i mitt liv, men Jesus kan sätta en fri från allt. Det finns ingenting som han inte förmår att liksom sätta en fri ifrån och bryta. Du kan inte egen kraft, men i hans kraft. Omöjligt egen kraft. Du kan försöka med allt, du kan söka hjälp, allt, det finns ingen som Jesus. Men sen är det några intressanta ingredienser här. Det är din mamma som ber det också. Och det, på något sätt aktiverar det ju denna kraften. Ja. Det är ganska spännande. Exakt. Och jag menar för oss där hemma, folk där hemma som ber och så kan aktivera alltså, men, Guds kraft på det sättet. Genom att be för människor, be för nära och kära, be för, du vet, då händer någonting. Absolut. Men här nu då är du har fått möta någonting. Blir det liksom
raka in vägen in i kyrkan här nu då, och liksom bibelskola och nej. Det blev inte så, utan jag mamma försökte ju hjälpa mig, och jag lovade mamma, alltså det här är ju en konkret grej då, som jag kan nämna. Alltså det finns ju många specifika små grejer, men jag kan inte ta allt. Jag önskar jag kunde faktiskt, alltså ärligt, för jag känner jag är i det modet nu, det kan berätta allt. Men bara, för jag känner elden och så här. Och men en konkret grej, det var ju att jag sa till min mamma, för mamma erbjöd sig att hjälpa mig. Och då sa, men du måste vilja sluta med det, med kriminalitet, för jag sålde droger i mängder liksom, och jag var inne i det livet liksom. Och då sa hon där, du måste vilja sluta med det här, eller du måste. Och då sa jag, okej, mamma, jag ska sluta. Och så jag lovade egentligen min mamma att sluta med kriminaliteten. Och då hade jag redan problem med polis, och jag hade problem med människor, jag hade skyldig en kille pengar, och jag hade problem med liksom, jag hade böter hos polisen, då jag hade åkt fast. Men så då försökte jag då med det här själv. Och det gick inte. Jag försökte. Så jag, och grejen var att jag var också bunden till droger. Jag var drogmissbrukare. Jag tog droger alltså, hela tiden. Så jag föll tillbaka. Jag försökte i mig själv att liksom sluta med kriminaliteten. Och sluta med drogerna. Det gick inte. Det var omöjligt. Jag var som slav. Jag kunde sitta hemma. Och så bara fick jag en impuls. Jag måste ut och röka. Så jag gick ut. Det bara drog. Jag drogs ut. Och jag kunde få tag på vad jag ville, när jag ville. Det var den nivån liksom. Men jag kände att liksom, det fanns ändå, det var något nytt som hade hänt i mig. För att jag kände en överbevisning om att det var verkligen fel det jag höll på med. Och att jag behövde sluta med det. Och så var det en röst faktiskt konkret som sa till mig, Gabriel, det du gör, det är fel. Och jag tänkte, vad i hela friden är det här? Jag bara sköt undan det. Det gick veckor, det gick månader. Till slut så kunde jag inte stå emot den här rösten längre. Och jag vet ju nu efterhand, det här var ju den helige, det var ju den helige ande som kom till mig. För Jesus säger, den helige ande, när han kommer så ska han överbevisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Han överbevisade mig om min synd. Att det var fel. Jag fick en hel, alltså jag fick ofrid när jag rökte på. Jag tänkte, det här skadade ju bara mig, det är skitsamma. Men jag bara kände fel. Det var liksom den här milda men samtidigt skarpa, det är fel det du gör. Och den kvällen, en kväll när jag kände det här, Så bara kände jag så här, men jag, nu är det Gud, alltså Gud, du får hjälpa mig, alltså mitt liv är katastrof, jag kan inte ens, jag får inte ta, alla mina, de flesta av mina vänner, de har jobb efter gymnasiet, sen hade jag många kriminella som var heltidskriminella, men alltså de flesta av andra mina vänner, de hade jobb, de är liksom, jag hade inget jobb, jag hade ingenting, jag hade liksom, jag var skyldig folk pengar, alltså mitt liv var bara katastrof, jag bara kände, Gud, du måste hjälpa mig. Så jag i desperation i mitt inre så ropade jag efter Gud. Och jag liksom bad en bön. Liksom, Gud, om du finns, om du bryr dig om mig. Om du liksom kan. För jag vet uppenbarligen att du finns. För när jag ser skapelsen, när jag ser allting så finns ju du. Men jag kände mig förkastad liksom. Så bara, Gud, hjälp mig. Och då påminnes jag om att mamma hade sagt, Gabi, du borde läsa Bibeln. Och då påminnes om det att mamma hade sagt. Så jag bara gick hem och bara hade det i sikte. Att Bibeln, jag bara, det jag ger dig en chans liksom. Så jag gick ner på mitt rum den kvällen, tog fram en gammal bibel jag hade hemma, som jag alltid hade rört på väldigt länge. Tog fram den och bara öppnade den i ren desperation, alltså på hjälp, och hamnade på en psalm, psalm 34. Och jag fattade ju inte någonting egentligen vad gamla Nya Testamentet var, utan jag bara tog det här i ren desperation. Och där i mitt rum fick jag möta Herren genom ordet. För det jag läste, det var som att det var direkt i mig, i min situation. Det var Guds ord, det var så skatt, bara trängde igenom allt. Och jag bröt ihop och grät som ett barn. Och då, det jag fick smaka på där, det som jag berättade tidigare, det var mer än allt annat jag hade fått uppleva i världen. Och alla njutningar och kickar och allting. Och den här att känna sig älskad och sedd, det som jag hade strävat efter som barn och som ung, liksom tonåring, i gemenskaper och allt det här. Det fick bara den lilla stunden jag hade med Jesus. Det var mer än allt. Där var vändningen. Det var en stor del. Och tänk egentligen, har du haft Bibeln och legat där hela ditt liv? Ja, ja. Alltså egentligen? Egentligen, ja. Och så bara öppna upp och så bara får du ett gudsmöte. Det här är helt fantastiskt. Ja. Det här är grejer, hörni, där hemma. Och Jesus kan förvandla vem som helst, vilka situationer som helst. Eller hur, broder? Amen. Så är det. Det här är fantastiskt. Absolut. Vi ska strax fortsätta med det här vittnesbördet och se. Och också prata lite om liksom,
Mm. Vad kan man tänka, vad kan vara nycklar liksom för att så. Komma ur såna här destruktiva beteenden? För det, när man hör en sån här sak, man förstår att de här bojorna, det är liksom som du säger, man kan vilja, jag vill sluta, jag vill lägga av detta, men jag kan inte, det finns bojor. Men vi har ju ett Guds ord och vi har den helige ande, vi har Jesus, så att det finns ju möjlighet att bryta detta. Amen. Och det ska vi tala mer om efter den här pausen. Men först vill jag bara, du ser att, kan jag se att det finns lite ballonger och grejer här. Det är att vi firar faktiskt att vi haft studios i Sverige 5 år. Så denna månad, oktober, är inte vilken månad som helst. Så att det är lite kalas här då, Gabriel. Det är härligt. Amen. Och vi får nåden att sitta här tillsammans med dig och tala om Jesus och vad han har gjort i våra liv. Och tror verkligen att det kan välsigna människor runt om i Sverige. Så jag vill slå ett slag för att vara med och stötta den här kanalen. Och så ge med ett fritt hjärta. Men det är en speciell månad och vi firar 5 år. Vi tror att det är framtiden, vad Gud har för Sverige, att TV-vision Sverige har en betydelse för det som ligger framför. Det är ingen slump att denna kanalen finns, att det sänds här. Så var med och ge och bidra till att denna kanalen kan få växa och finnas kvar. Och gör det från ett fritt hjärta, ett glatt hjärta, att du vill vara med och ge. Vi ska kolla på en liten video om detta. Så från mig så fortsätter vi strax och fortsätter att lyssna på det här spännande vittnesbördet från Gabriel. Och du, hur gammal är du, Gabriel, nu? Jag är 22. Du är 22 år. Det är fantastiskt. Brinner för Jesus och får tag på Jesus. Och verkligen, det finns hopp. Så gå ingenstans, så fortsätter vi alldeles strax. Välkommen att fira med oss. Denna månad firar vi 5 år med TV-studios i Sverige. Och vi tackar Jesus för de saker han har gjort genom kanalen. Samtidigt riktar vi ett stort tack till alla våra tittare som så troget stöder Vision Sverige ekonomiskt. När vi ser tillbaka på 5 år med våra studios i Sverige så förstår vi att Vision Sverige är ett mirakel. Inte genom mänsklig hand utan genom Guds trofasthet. Vi har satellit, kabel-tv, social media, live 7 dagar i veckan från våra studios i Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så når vi Sverige med visionen att uppmuntra till ett liv med Jesus. Utrusta till ett aktivt kristet liv och utgiva av Guds kärlek. Allt detta gör Vision Sverige genom sina program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Du kan vara med att fira Vision Sveriges 5 år med studios i Sverige genom en gåva på 100 kronor per år, sammanlagt 500 kronor till kanalen. Tack för att just du vill vara med. För tillsammans kan vi sprida Jesus till vårt land och värld. Välkommen tillbaka. Vi sänder från Norrköping och vi har ett fantastiskt vittnesbörd med en fantastisk broder, Gabriel. Det lyser Jesus ögonen på dig. Ja. Man kan inte tro att det är detta mörkret som har bott i dig. Nej. Men det gjorde det ju för ett tag sedan. Ja. Om vi tänker tidsmässigt här nu, vad var du i tid nu när detta, du är 21 nu, när hände detta? Ja, jag är 22 nu. 22 och nu. Det här var, när jag mötte det här, det var jag 19 då, så det var 3 år sedan. Ja, så, ja. Det har hänt en hel del. Det har hänt väldigt mycket på 3 år alltså. Gud kan göra mycket på kort tid. Ja, och du har gått all in för Jesus med. Ja, precis. Nej, men... den här processen med att kliva in i det nya. För någonstans när jag mötte Herren där genom skriften. När jag fick ett möte med Gud. Ja, vi går in där igen. Alltså, vi kan kliva in där igen. För att vi kan kliva in där Gud kliv in. För att Gud kliv in det är en bra grej. I mitt rum. Han kliv liksom in. Det var som att han kliv in i rummet där när jag läste. Jag bröt ihop totalt. Alltså. Aldrig varit med om något liknande. Alltså, hade aldrig upplevt något sånt. Hur kan ett skrivna ord här komma till liv på det sättet och tala rakt in i mitt... Alltså det var ju så konstigt egentligen. För jag tänkte, vad det här, alltså en bibel, det är ju liksom bara massa text och historia. Blev du överraskad? Jag blev ju, alltså ja, absolut. Vad sa du till kompisarna då?
Grabbar, jag öppnade Bibeln och liksom, nu är det slut med det här. Ja, det var ju det som var häftigt. Du vet, där och då så när jag fick den här upplevelsen så bara förstod jag att det här är värt att lämna allt för att följa det här jag hade fått tag på. För det stod inte i Psalm 34, Jesus Kristus är Herren, du följer honom. Alltså nej, utan det var bara... Här är en plågad som ropade och Herren hörde honom och frälste honom med all hans nöd. Du kände igen det där? Jag kände det. Jag bara, jag är plågad. Mm. Jag är plågad. Här är någon som räddade mig. Här kom Herren och räddade mig. Och du var i nöd. Kände du att du blev räddad där och då? Ja. Att det liksom släppte? Ja, han kom ju som en hjälte alltså, in i mitt hjärta. Alltså. Mm. Alltså, jag kände ju det så tydligt. Det var ju han sa, nu har jag kommit. Alltså, det var som att nu är jag här. Alltså, den du har sökt. Den gamla är förbi. Han var där, alltså han presenterade sig som ryttaren på den vita hästen, alltså hjälten som kom in där bara. Han säger nu är jag här och han var så att den här kärleken han har, det var går ju inte och det, den kärleken jag upplevde, det är ju det som triumferar över allt alltså. Du berättade om att du hade liksom en längtan av bekräftelse och ja. Egentligen ett hål och det hör man ju egentligen ja. Alla människor har ju detta. Alla har det. Alla har detta. Hände det alltså, blev det fyllt hålet i ja, ja. Blev det? Ja men det blev fyllt där. Jag fick smaka på himlen alltså. Och det var där jag fick smaka på där då, för det bestod ju inte den känslan jag fick och den upplevelsen, den dröjde ju kanske en kvart. Mm. Sen slutade jag ju gråta och sen var ju livet, jag var ju lika beroende i porr och allting. Alltså fortfarande ja, ja. Till exempel och droger och allt det här. Jag var ju fortfarande den här skitsade gabbe som jag var då liksom. Alltså då för Men jag hade ju fått tag på någonting. Så på tal om så här, vad sa jag till grabbarna? Jo, jag fotade ju det här. Bibelordet. Ja, salmen. La ut på Insta-story. Uh-huh. För jag tänkte, mitt huvud, alla grabbar måste ju läsa. Alla grabbar måste ju få uppleva det här. Ja, alla kommer bli förvandlade. Ja, jag tänkte, alla kommer ju få samma upplevelse som jag. För det var ju, alltså, det var ju direkt. Och det gensvaret på Guds kärlek blir direkt. Någon annan ger vidare. Uh-huh. Direkt. För sån är Gud. Agape kärlek. Alltså, den är inte självisk. Amen. Den var direkt det här. Så jag fotade det här. Och det var ju grabbar som läste det här. Men det var speciellt en broder som läste. Som var en gammal vän till mig som jag hade spelat fotboll med. Som heter Theodor Rask. Shout out till Theodor Rask. Alltså, broder, om du ser det här. Jag ska be dig kolla på det här i efterhand i alla fall. Om du ser det nu. Men han kastade ut fiskespöt alltså. För han var ungdomsledare här i Agape. Den kyrkan vi finner oss nu. Uh-huh. Där var han ungdomsledare. Och han såg att jag hade fotat där. Vi kände ju varandra lite då sen fotbollstiderna. Uh-huh. Ska tjena bror. Läser du Bibeln? Kom till ungdomssamling. Jag läste ju inte Bibeln egentligen. Det var ju ett enstaka första tillfälle. Bibelordet va? Ja, det var det första bibelordet jag själv läste. Men du började direkt basumera ut. Ja, grymt. Och så han liksom kastade in för bror. Han kastade ut fiskespöt kan man säga. Då. Och för att han bara kom till kyrkan. Så. Han bara, jag är ungdomsledare där. Kom så kan vi snacka och träffas. Jag bara, vad kul att han skrivit till mig för första gången på 3 år. Så jag bara, men det är klart jag vill träffa honom. För jag vill ju inte gå till kyrkan. Det var ju tråkigt i kyrkan. Det var ju min erfarenhet. Och så han sa där, kom så träffade vi. Så jag tänkte, ja men jag går dit för hans skull. Och även min syster gick dit. Så jag tänkte, ja men vad kul att jag kan gå dit. För jag hade dålig relation med min syster. I och med att jag hade levt så. Så jag går dit. Träffar honom. Och bara får möta den här värmen och kärleken där. Liksom bland alla. Det man spelar pingis och dricker läsk och... Ha andakt. Bytt miljö lite. Miljön, jag bara var här. Jag kom ju dit, jag ville ju vara tuff. Liksom. Jag kom med liksom, alla möjliga grejer i bagaget. Så. Men det var ju inte, det funkade ju inte där. Liksom. Utan här var det bara glädje, frid och kärlek. Ja, och han började undervisa mig om frälsningen. Ja. Han började predika Jesus för mig. Just det. Han bara, berätta, varför läste du Bibeln? Och så bara berättade jag upplevelsen. Ja. Och jag vågade ju inte säga till honom att jag var dynkriminell liksom. Och hade värsta att jag rökte hasch varje dag. Det vågade ju inte berätta för honom. Jag skämde sig här i kyrkan måste man ju vara lite så här. Men han, ja exakt. Man måste vara from här. Men han ändå... frågade mig och jag fick öppna upp mig i den takt jag behövde. Liksom. Så jag berättade bara om upplevelsen med ordet. Han bara, men du vet att Jesus... Och så började han berätta om korset, om frälsningen. Och så sa han, det står i Bibeln, om du med din mun bekänner och med ditt hjärta tror att Jesus Kristus har uppväckts från de döda och att han är Guds son, så ska du bli frälst. Och jag bara, vill du? Jag bara, ja, jag vill.
Så jag fick bekänna Jesus som Herre och Frälsare och be om att han skulle komma in i mitt wow. liv på riktigt då. Så det var en grej som jag vill också beröra faktiskt. Det är det här att ödmjuka sig. Och bekänna att jag klarar inte det själv. För jag klarade ju inte det själv. Så bra att du säger. Så där vill jag bara säga det här att bekänna med sig. För det finns en anledning till varför det står att du med din mun ska bekänna. För att du, det är ett gensvar på att jag har fattat att jag klarar inte det själv. För jag vågade inte be högt, ingenting. Utan, men här så han liksom manade mig till att men, säg med din mun. Så jag sa, och då vet du, jag kände bara, nej jag är ju så, jag har ju alltid klarat mig, jag är ju gabbe liksom. Jag är ju, du, man vill vara jag vill cool, hålla man, du vill, du vill du, ha en image. Exakt, jag vill hålla uppe det här. Men det är bara ner med dragkedjan bara, och kliva ut. Exakt så, bro. Det är ner med allting, bara ner, och att kunna säga så inför en person och inför Gud, då att, Jesus, jag behöver dig. Jag satt där, jag kommer ihåg det mötet, alltså, jag satt med kläder på mig som jag hade så här, du vet. Jag tror att det finns säkert folk som sitter nu liksom och sitter i hopplöshet. Ja. Vad skulle du vilja säga till dem? Det finns hopp, självklart. Och det finns en väg ut. Men där vi måste, som människor och där din situation, oavsett vart du befinner dig, vad du brottas med, att du behöver bekänna att Jesus, att du behöver hjälp från Jesus. För det är bara han som kan sätta dig fri. Och det står ödmjuker under Gud, under hans mäktiga hand, så ska han uppa er, så ska han resa er upp liksom. Och det behöver vi liksom bekänna att Jesus, jag behöver dig. Ett rop på hjälp. Ett rop på hjälp. Och var konkret, alltså säg med din mun, använd din röst. För det säger någonting, det händer någonting när vi gör det. Så där vill jag uppmuntra. Är det så att, jag menar, ett rop på hjälp, det, då kan du inte själv. Det är det som är grejen. Exakt. Men då bekänner man sin svaghet helt enkelt. Jag sin, kan inte själv. Nej. Vi är beroende av Gud, alltså. Vi är människor beroende av Jesus. Och när man blickar in lite på ditt nu är vi inte färdiga, långt ifrån färdiga med ditt vittnesbörd. Ja. Vi är bara liksom, nu har du touchat lite på väg ut. Ja. Men det börjar ju liksom med någonstans en ödmjukhet. Ja. Det börjar med rop på hjälp. Exakt. Och att du fortsätter och du kommer till den här ungdomsledaren och det här, va? Exakt. Och du också, Jesus. Ja, precis. Du vänder dig till honom. Exakt. Men också en sak jag vill trycka på, det att jag fick ju undervisning om vem Jesus var. Jag fick målat för mig, för att jag visste inte vad innebär frälsning. Vad betyder frälsning? Allt det här var ju nytt. Rättfärdiggörelse. Alltså, snälla någon. Det finns många som, alltså, de fattar inte de här grejerna. Så jag behövde få förklarat för mig vad det betyder och vad det innebär. Och så att det får komma till liv i mig. Guds ord. Ja, exakt. Guds tankar för dig. Exakt. Var det som kom till dig ganska tidigt här? Ja. Alltså precis. En lärjungaträning kan man säga, eller? Exakt, 100%. Och där fick jag också möta en broder som heter Malik Jakob. Shoutout till Malik Jakob, jag älskar dig, bror. Ja, men han tog sig an mig. Han hade liknande bakgrund som mig. Och han var också ungdomsledare. Och han såg mig. Han började tala in i mitt liv. Han började utmana mig väldigt tidigt. Så jag fick bli tränad. Och jag visste ju inte att han liksom på något sätt tog sig an mig, om vi säger så. Jag visste inte det, men jag har fått se det efterhand, och han bjöd med mig in att få liksom komma in i livet med Gud i den helige ande. Och jag såg på frukten på hans liv att han hade ju verkligen smörjelse. Alltså han hade en närvaro, det fanns en närvaro runt honom som gjorde att man attraherades av honom. Inte utseendemässigt nu, utan alltså, han är snygg. Jag känner honom. Han ser bra ut också. Men alltså, att du vet, vi som tror och bär på Jesus, vi har en attraktion. Vi måste förstå det. Och det kallas smörjelse. Och det är en väldoft, som Bibeln beskriver det, för människor. Så jag bara, det var liksom. Ja, det är jättebra. Och man ser ju vikten även att ha människor omkring sig. Alltså, som ny frälst. Vad hade hänt med dig om du inte hade... Du skickade iväg det sms-et, inget, eller på Instagram, ingen hade svarat. Nej. Eller om du inte kommit in och försvann. Hade du varit här idag? Nej, aldrig. Alltså, det kan jag bara säga. Jag kan säga det direkt. Om jag får bara knyta an också till min story där, att när jag kom in och fick hjälp och sådär, kom in i kyrkan, så var jag fortfarande bunden av drog. Alltså det drogmissbruk, alltså, det var så starkt. Det satt ju så djupt, alltså. Och så att jag föll. Men jag ville, jag försökte, men jag klarade ju fortfarande inte. Samtidigt som jag gick till kyrkan,
Jag kunde vara i kyrkan ena dagen, andra, och sen efter ungdomsmötet, jag var i centrum och rökte en joint liksom. Så jag bara klarar inte det. Varför klarar jag inte? Men där kan jag ju bara säga det som har hjälpt mig, det här vill jag ge som nycklar till dig som sitter, och det behöver inte vara droger. Det kan vara, det här är en grund och en princip för en troende som vill följa Jesus och vill vandra med honom starkt liksom. Det är ett, det är Guds ord, Bibeln. Ständigt läsa Bibeln. Ständigt läsa ordet. I ordet finns frihet, i ordet finns kraft. I ordet finns ljus. Nummer två, det är bönen. Det går inte att förkymma. Alltså att prata med Gud, be. Söka Gud. Jesus säger, när du ska be till Fadern, gå in i det fördolda, stäng dörren och be till din Fader i det fördolda. Då ska han också löna dig i det synliga. Och det tredje är gemenskap och ha människor runt omkring sig. Det är tre nycklar som är fundamentala för att kunna bevaras i tron. Annars vi tappar det, vi klarar inte. Mm. Det är liksom, vi kan glömma livet med Jesus. För Jesus har gjort så att vi är beroende av varandra. Mm. Och det är så viktigt. Jag har varit jag har haft så människor runt omkring mig som har stöttat mig, som har hjälpt mig och som har gjort det möjligt för mig att ta mig ut i frihet och ta mig ut till ett helt nytt liv med Gud. Fri från bundenheter. Ja, fantastiskt. Ja. Kristi kropp alltså. Exakt. Lämmarna stöttar varandra. Ja, Jesus. Ja, det är fantastiskt, broder. Och nu har du tagit emot Jesus här. Mm. Du har liksom släppt in i ditt liv. Exakt. Men du har fortfarande de här grejerna som binder dig. Precis. Vad kommer genombrotten med detta? Ja, och om man ska ta det då, för det var ju då att jag var ju fortfarande kvar i Norrköping vid det här laget. Och jag visste, och även jag blev uppmuntrad av Malek då bland annat, och Tio och min mamma. Alltså du måste åka bort alltså, för det fanns så mycket kopplat till just staden Norrköping då, med drogerna och med allt det här. Och med vänner och kontakter och sammanhang där jag liksom hela tiden drogs till liksom. Så någonstans här på vägen så blev jag uppmuntrad till att söka till bibelskola. Och då så gjorde jag det och bara kände det här, men jag behöver det här alltså. Jag behöver det. Så jag sökte egentligen bara på bibelskola på Google. Tryckte in på första bästa egentligen och bara såg bilderna. Att det här är då team med uppdrag, bibelskola, livskraft och så vidare. Det är inte så viktigt vad det heter. Det är en bibelskola på Rallingsårsgården i Aneby. Som är en fantastisk plats som Gud har utvalt. Där kommer elever från alla delar av Sverige. Ja. Och där såg jag, och det är liksom ute på landet i skogen kan man säga då. I internat om man bor. Och jag såg bilderna och jag bara, dit ska jag. Du kände något i ditt hjärta? Jag kände något i mitt hjärta. Bara, där vill jag vara. För där kan jag bara få vara i frid med Gud. Ja. Vad har det gjort med dig? Ja, vad har det inte gjort med mig är ju egentligen en bättre fråga. Men det är ju alltså jag... Ja, men om du tänker så här. Ja, men... den Gabriel som åkte dit och den Gabriel som... Nu har det gått 2 år, va? Ja, precis. Den Gabriel som sitter här nu. Ja. Om du bara ställer dem jämte varandra. Ja, nej men alltså jag har blivit helt förvandlad. Och egentligen det som har hänt, det är att jag har fått kunna ta tid med Gud. Mm. Och kunna dela min tro med bröder och systrar. Jag har en broder med mig idag som du ska få intervjua senare också. Som David, får berätta. Han är här. Han är här. Vapenbroder. Amen. I Jesu namn. Ja. Jag är så tacksam. Sådana bröder liksom som han. Fler som jag kunde dela min tro med. Brottas med. Fått stöttning av. Men också att det viktigaste av allt. Att kunna få tid med Gud i det fördolda. Wow. I ordet, i bönen. Söka, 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 söka. Fasta och be. Jag blev skolad i bön och fasta av Malek tidigt. Och det uppmuntrar jag också till. Fasta är en sån nyckel. Avstå från mat för att söka Gud och be. Det händer någonting då. Bara vara med Gud är ju verkligen vara någonting. Med Gud det är något kan jag dra från mitt eget liv också. Men bara umgås med Gud. Stänga ute lite grejer. Exakt. Stänga ute. Sätta det med Jesus. Exakt. Bara ta tid med honom. Och det är där har jag fått förvandlas. Alltså förnyas i mitt inre. Förnyas i mitt sinne. Förnyas i min ande. Och liksom fått också... Upplever att frihet har kommit i dig,
i hans närvaro när du bara sökt honom? Absolut. Eller liksom du, de här bojer och olika grejer? Absolut. Ja, spännande. Absolut. Spännande. Processer. Alltså Gud jobbar genom processer. Så därför Gud har startat massa processer. I ett tag så tänkte jag, Gud, det var bättre mitt gamla liv, för då var det inte massa processer. Jag bara begravde allt med drogen och man leder. Du vet, som att, men så jag sa till, alltså på riktigt, det här är på riktigt, och för det finns kanske folk också som sitter där och känner så, mitt förra, alltså innan jag valde att följa Jesus, det var ju bättre. Det är som Israels folk när de går ur Egypten. Det var bättre i Egypten, säger de. Där fick vi ju det här och det här, här nu vi går här i öknen och så här. Så kände jag bara, herre, det var ju bättre för mig där. För det var så jobbiga processer som startade. Men, alltså Gud vare tack. Alltså jag, där man kommer igenom de här, du kommer ut i en sån härlighet. Han tog den stora saxen och började klippa bort saker. Ja, han ansar, han är trädgårdsmästarens mästare. Men det är ganska gott att bli av med lite bröte med. Ja, eller? Det är så gott, för jag är fri. Alltså jag är fri. Från, jag kan sitta upprätt och tala och säga. Jag skäms inte liksom, för att jag går inte runt med saker. Det här är ju fantastiskt. Tänk för x antal år sedan, då var du ett problem för samhället, kan man ju verkligen jag säga. Jag var verkligen ett problem för samhället. Nu bär du på en lösning, eller hur? Om vi ska vara ärliga, det är Jesus. Inte. Jag skäms inte för att säga att jag och alla som följer Jesus är viktiga för samhället, för vår värld. Nej, men du är ett levande exempel. Och vi har ju verkligen ett problem i Sverige med kriminalitet och mycket mörker och så vidare. Men det är, man får ju hopp när man lyssnar på dig. Alltså. Finns hopp. Och Gud har valt att verka genom sin församling, alltså genom oss. Vi som är tempel, numera tempel för den helige ande. Vi vandrar runt med Guds närvaro. Vi går runt. Vi har alla lösningar på allting. Det låter jättekaxigt, men det är sant. Ja. Så när vi ser människorna och allt problem egentligen så är det en skörd. Ja, det är en skörd. Det är människor som, ja, det är sådana som har levt och lever som du. Men också kan bli förvandlade. Exakt. I hans närvaro. Ja. Och ge vidare det vi har fått. Och vi har fått ta emot nåd utöver nåd. Ja. Frälsning. Ja. Alltså förlåtelse för synder. Upprättelse, helande och kraft. Ny livskraft. Alltså du vet, i dopet, det finns, eller så här, det nya livet dör, begravs. Mm. Om man uppstår med ett nytt liv med Kristus. Samma kraft som väckte Jesus från de döda. Samma kraft verkar i alla som tror. Genom den helige ande. Och den kraften, du vet, folk blir botade från sjukdomar. Folk, onda andar lämnar. Folk blir befriade. Folk får nya liv. De blir förvandlade. Ögonen börjar lysa. Livet, alltså allt bara ställs till rätta också. Alltså man har problem med samhället. Men helt plötsligt så har man favör hos polis. Man har favör hos det ena och det andra i skolan. Jag har jobbat som elevassistent i skola. Jag var omtyckt av alla. Sen så finns det ju motstånd också. Men man får favör med sig när man vandrar med Gud. Mm. Och det finns, för folk vill ha sanning. Ja, men det är ju lösningen. Så det blir inte allt lätt bara för att man tar emot Jesus. Och det är inte det jag säger, för det finns också en kamp, det finns en fiende. Djävulen går runt som ett rytande liv. Och det är där vi behöver varandra, det är där församlingen också kommer in. Exakt. En helig ande och hjälparen och Gud och närvaron. Men ska man sammanfatta lite här, vad behöver vi ha? Vi behöver ha församlingen. Vi behöver ha Guds närvaro. Ja. Vi behöver ta Guds ord för verklighet. Och vi måste mena allvar med det vi gör. Vi måste ha en omvändelse. Uh-huh. Vi kan inte leva i två sidor samtidigt. Det håller inte. Det går inte. Det går inte, det går inte att vara vän med världen och följa Jesus och vara vän med Gud. Det vänskap med världen är fiendeskap mot Gud. Mm. Och jag bara, alltså, Guds ord är det som du läste. Mm. Det är om vi ska knyta ihop säcken. Så kan vi, det är vår fötters lykta och ljuset på vår stig. För om vi ska säga hela Sverige som nation, så är Guds ord det vi behöver komma tillbaka till. Mm. Och vi behöver hålla det högt och vi behöver rätta oss efter det. Och inte rätta Guds ord efter samhället och det som skeendena i världen. Nej. Vi behöver ljuset på vår väg. Ja. Då kan vi ju inte strypa ljuset. Nej, då kommer vi snubbla omkring. Så där behöver vi, och vi behöver tillsammans läsa Guds ord. Vi behöver tillsammans enas kring Guds ord och se här har vi någonting. Och bön. Amen. Amen, Gabriel. Helt underbart. Ja. Vad ser du nu framför dig i ditt liv? Ja. Vad brinner? Ja. Alltså, du brinner för Jesus, det vet jag. Men vad liksom ligger
det här, vad ligger på ditt hjärta liksom, i Guds rike? Ja. Vad tänker du? Jag längtar efter liksom, för att få se människor som är den bakgrunden du, eller? Ja. Jag lämnar över frågan till dig där. Jag egentligen längtar efter överhuvudtaget se Guds härlighet och Guds kraft manifesteras. Ja. Och det är genom att möta människor, speciellt unga har jag ett hjärta för. Och speciellt folk som har samma bakgrund som mig. Att nå dem, liksom, att de ska få tag på det jag har fått. Du vet, det går inte, som jag sa förut, det går liksom inte att hålla inne det som man har fått. Det är omöjligt. Det blir direkt gensvaret på Guds godhet och nåd som man har fått. Det jag har fått som gåva vill jag ge. Wow. Så jag vill bara ge, och det spelar ingen roll. Gammal också. Om du är gammal och inte har fått det här, då vill jag också ge. Amen, amen. Då skulle jag kunna be dig bara avsluta med en kort bön. Absolut. För folk som sitter i, kanske där du har suttit i. Jesus. De får gärna bara... Halleluja, Jesus. Jag bara ber nu, Herre, att du bara får möta alla som har lyssnat till de ord som jag har talat. Och att du, Jesus, genom din heliga andes kraft ska få sätta varje person fri från all bundenhet, allt som du brottas med. Det ber jag i Jesu namn, att Guds kraft ska komma över dig. I Jesu Kristi namn, att den heliga ande ska komma och sätta dig fullständigt fri och beklä dig med kraft ifrån höjden. Jesus, jag tackar dig och jag prisar dig för att du verkar just nu och att du möter människor just nu där de sitter genom den här kameran. I Jesu Kristi Nazarens namn. Amen. Amen. Tack broder för vad du har delat. Amen. Väldigt, väldigt härligt. Tack själv, jag är övertygad om att det har varit väldigt härligt för de som har lyssnat. Ja. Och inspirerande. Liksom. Och detta också med din mamma som hade bönen. Jag menar, hon måste ju vara helt överlycklig. Liksom. Ja, hon är där hon. Ja. Jag är lycklig för, tacksam för min mamma, men hon också. Ja, men det måste ju vara helt otroligt. Jag kan säga så här, min mamma är en av mina bästa vänner. Wow. Gud har gjort vilken det. Upprättelse. Gud har gjort det, det är en upprättelse som bara Gud kan göra. Istället för den oron som hon har burit, va? Men det är genererat i en bön, så får man vara tacksam för dig. Och någonstans så får vi skicka med det också, Gabriel, eller hur? Ja. Att absolut. Det är kraft i bönen och att vi kan be för... Be för våra barn, be för nära och kära, för att det händer någonting. Exakt. Det är där det börjar, va? Det finns ingenting som är omöjligt för Gud. Det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Det finns inget som är för stort för dig att be liksom, om till Gud, för Gud är inget för stort. Amen, amen. Vi avslutar med de orden, det var fantastiskt. Stort tack, broder. Ja, tack. Och så ska vi få njuta av en lovsång tillsammans. Och sen så kommer vi fortsätta den här kvällen med en underbar intervju till med Markus Frid. Det ska bli fantastiskt. Gud välsigne er. Gå ingenstans. Dela den här sändningen så syns vi snart igen. Välkomna tillbaka. Nu sitter jag här med kvällens andra gäst. Och vi har en fantastisk kväll. Jag hoppas att ni har det fantastiskt hemma. Och kände också att Jesus, han är inte långt borta från någon. Utan du kan sträcka dig till Jesus, du kan närma dig Jesus. Låt de här vittnesbörden tala in i ditt liv, men också att du får gensvara på dem. Att du får agera, att du får säga Jesus kommer närmare. Om du sitter fast i bojor så kan han bryta dem och så vidare. Han är fantastisk. Så att det är det som är det fina med Jesus. Det han har gjort, det kan han också göra igen. Så att det kan han göra i ditt liv. Nu så sitter jag här med kvällens andra gäst. Och det är inte vem som helst, utan... Det är ju min egen pastor, va? De säger det. De säger det, ja. Och du heter? Markus Frid heter jag. Varmt välkommen till studion. Tack så mycket. Vilken glädje att ha dig här. Ja, en förmån att vara här. Ja, men jättekul. Alltså, jätteroligt. Och du tjänar ju i, var är du någonstans? Bara höra namnet på själva stället. Ja, men precis. Pingstkyrkan i Ölmstad. Ja. Det ligger ju... Om man säger förorten till Ölmstad är ju Jönköping, om man säger precis. Så. Liksom, det är metropolen. Jag har förmånen att få känna. Du har förstått, det helt. Det är helt rätt. vad har du, ditt liv ser ut nu? Barn och ja, men precis. Lite. Jag är gift med min Julia sedan snart 5 år tillbaka. Och vi har en son Liam som är 2,5 och så har vi en son till som vi hoppas ska titta ut nu inom några veckor. Det är inte långt kvar nu. Nej, det är nära. Spännande.
Ja. Ja. Vilken gåva. Ja, det är stor, det är som välsignelse. Verkligen. Ja. Men fantastiskt. Och jag är ju spänd också för att höra lite ditt liv, hur det har sett ut och ser ut, men också har sett ut liksom din livsvandring. Mm. Varför har du hamnat i Ölmstad och varför förkunna och denna biten? Man kan göra så mycket andra grejer också. Ja, precis. Men om du börjar lite från början, vad är du uppväxt, hur såg ditt liv ut liksom så här? Ja, men precis. Ja, men jag är ganska traditionell kristen uppväxt, kan man säga. Jag är uppvuxen i en kristen familj inne i centrala Jönköping. Jag har bott i Jönköping i princip hela livet förutom ett års bibelskola. Så det är alltid spännande att komma utanför 50-skyltarna, ja, brukar jag säga så. Liksom. Nej, men ganska, jag menar, en god uppväxt. Så tacksam för det. Det har varit skyddat på många sätt så. Men som det blir mycket mer så är det ju, första delen av livet så blir det ju mycket ens barnatro som man får med sig. Man får det lite i arv från mamma och pappa, ja, fram tills mitten av tonåren någonstans, när jag kände att nu vill jag ta ett avstamp på att det ska bli mitt egna beslut, min egna överlåtelse på något sätt. Och inte någonting som man bara får i arv. Och jag kan inte minnas att jag har någon tydlig, så att säga, om man tänker Saulus på Damaskusvägen, omvändelse, som att här gick det 180 grader så. Utan det var nog någon slags process från att jag var cirka 14 fram till 16-17. Någonting där jag kände att nu är det inte bara någonting som har blivit ålagt mig eller så på mitt liv. Utan att det blir någonting som jag bär själv. Någonting som jag har en egen passion med. Och en egen personlig längtan att få följa Jesus. Var det lite tankar som du liksom, vad gör vi här på jorden? Alltså, var det sådana tankar eller livet? Eller var det liksom grejer som du, frågor som du behövde ha svar på? Eller? Ja, men precis. Var det en brottning därvid kanske? Eller? Ja, men verkligen så. Olika människor känner ju att man har olika, på något sätt, frågetecken i ens hjärta. För många är det mycket upplevelsen att man vill känna någonting rent emotionellt så för att få, så att säga, bekräftelsen av att Gud är på riktigt och han vill ha med mig att göra. För mig har det varit mycket mer på något sätt vägen till mitt hjärta, inte varit, ja, det är genom magen också som man brukar säga till oss, ja. men vägen till mitt hjärta har varit mycket genom hjärnan, att jag vill känna, jag ska inte kunna förstå allting, för givetvis Gud är Gud och han övergår liksom vårt förstånd. Jag ska inte kunna förstå allting, men jag vill i alla fall kunna se att det är rimligt att följa Gud. Ja, just det. Det övergår mitt förstånd, men det ska ändå kunna vara logiskt på något sätt. Jag ska inte känna att det här Gud är en motsägelse, utan jag ska kunna säga att jag greppar inte Gud, men jag kan ändå fatta. Det är rimligt att tro på honom på något sätt. Liksom. Just det. Så det har varit på något sätt min väg och min brottningskamp lite när man blev mer medveten och mer reflekterande upp i den åldern. Där någonstans. Var det vissa grejer som landade i dig då under den tiden? Den här tiden som du, i den åldersspannet där vid, där du fick liksom, var det någonting som damp ner att det här håller, Guds ord håller? Men det var ganska mycket av, om man tänker klassiskt apologetiska argument lite sådär för Guds existens, den tomma graven och att så många människor har blivit överbevisade om att Jesus är sann genom årtusenden liksom, och att människor som beviset av utifrån liksom apostlarnas vittnesbörd att de vågade gå till graven för någonting som de var överbevisade om var sant, vilket de aldrig skulle gjort om det hade varit påhittat, om det inte var masshallucination. Alltså det finns ju liksom så många argument som tillsammans blev det på något sätt många bäckar små som bara under den tiden, det finns inget annat rimligt skäl än att bara ge sig hän till detta och att inse att Jesus är på riktigt. Vad resulterade det i ditt liv där och då? Blev det liksom något vägval som, eller liksom, jag vill följa Jesus, eller liksom, förstår du? Ja, men, ja, absolut. Nej, men det var mycket efter studenten. Jag gick, som sagt, jag är mycket av en tänkare, mycket av en grubblare. Jag gick natur på gymnasiet och tänkte att men jag går natur för vägen vidare sen, att så småningom kände jag hade haft med som barndomsdröm att jag vill plugga till läkare så småningom. Jag vill flytta till Göteborg, jag vill plugga till läkare, jag vill ha framtiden säkrad på något sätt. Så.
Sen efter, men jag tänkte att efter gymnasiet, ja men jag har ändå hört att det känns ändå som en bra grej att man ska gå bibelskola. Så då flyttade jag till Mariannelund och så gick jag bibelskola där 2 terminer. Och sen under det året så blev jag uppringd av min hemförsamling i Jönköping. Och så frågade de, ja, men skulle du kunna tänka dig att komma och tjäna som ungdomsledare hos oss? Och då bad jag väl och funderade över det lite, men sa ändå, ja okej, men jag kan, min läkardröm, jag kan skjuta upp det ett par år till. Så ja, men jag tackar ja till denna kallelsen och så kommer jag tillbaka till Jönköping. Och så var jag där under 2 år och fick växa jättemycket i min kärlek till Guds ord, i kärlek till församlingen. Men det var ändå inte att de här 2 åren var som en parentes. Men jag visste ändå så här, okay, det här är underbart och jag får växa så mycket mer i relation till Jesus. Men jag vet ändå vart jag ska vidare till sen så småningom. Typ. Du hade bestämt det lite, ja, men så. Du hade det klart. Lite så att det var, din väg, din tanke fanns. Liksom. Ja, men exakt så. Exakt så. Och sen då... Efter de 2 åren i ungdomsledartjänst så visste jag att ja, men nu är det. Nu ska jag till Göteborg. Så jag sökte till läkarutbildningen och jag kom in. Och så sökte jag bostad och jag fick det. Liksom, och köpte första kurslitteraturen i liksom, övergripande anatomi som man hade på introkursen och allting sånt där. Och såg att allting var på det. Det faller på plats. Det föll på plats helt enkelt. Allting var, ja, men, allting kändes som att det, nu är det som det ska vara. Jag är redo för detta. Och allt det synliga var helt på rätt plats. Men sen var det, när jag kom in där och det var upprop första dagen och introduktionsföreläsning och sånt där på Medicinaberget vid Sahlgrenska sjukhuset. Och direkt när jag kom in och satte mig där i de här alltför trånga skolbänkarna så kände jag att ja, men det är någonting som står snett. Det är någonting som skaver i hjärtat lite liksom. Och... ganska omedelbart så blev jag varse om där och då att även om man tänker liksom livet som ett husbygge, vilket Jesus liknade med också. Om jag tänkte mitt liv som ett husbygge så var det som att jag hade, det var fina tapeter, det var nyrenoverat kök och liksom taket såg fint ut. Allting såg klockrent ut. Men den liksom viktigaste biten, det som är hörnstenen, det som utgör grunden för varför, inte bara vad är det jag gör utan varför gör jag det jag gör. Det var det som skavde och låg fel till på något sätt. Och då blev jag bara överbevisad och övertygad om att nej, men det är fina grejer och det är fantastiska saker som man kan göra och som man ska göra för Guds rike. Men jag gjorde detta för att jag var ute för att tjäna och bygga upp mitt eget rike eller mitt eget namn. Men jag gjorde det inte för att jag ville tjäna Gud på det sättet. Så. Var det en jobbig liksom, brottningskamp där då? Alltså rent... Men Både det jobbigaste jag gjort och det enklaste jag gjort. Okej, förklara. Ja, men för det jobbigaste för att jag trivdes på skolan. Jag tyckte det var jätteintressant att läsa. Jag hade kunnat ta de här kurserna nu i efterhand bara för att jag älskade formen av kunskap. Jag tycker det är jätteintressant. Jag är nyfiken på sånt. Och att jag trivdes i stan. Jag hade ett socialt nätverk och trivdes bra i klassen och sådär också. Så på det sättet var det svårt att bryta upp från det. Och med tanke på vad man visste att trygghet. Ja, men ekonomisk trygghet, läkaryrket. Man tänkte så här, men det är ett statusyrke. Det är fint att kunna ha det som initialer framför. Känns som du hade ganska lätt också för att läsa studier. Ja, men det hade jag. Det hade jag. Så på det sättet var det svårt att slitas bort från det. Men samtidigt så var det också det lättaste beslutet att fatta. För jag kände att, ja, men Gud, du vill verkligen inte ha mig här. Det var, ja, men det skavde så pass mycket så att när jag bara tog steget att lämna det som vilket jag gjorde. Så mitt under en föreläsningsdag, en torsdag tror jag. Vi pratade om hjärnanatomi typ och sen mitt under föreläsningen. Föreläsaren sa, men vi tar en bensträckare. Ta lite luft i 3 minuter. Och då sa jag till dem som satt bredvid, men hörni... de visste att jag inte trivdes så bra där och så med plugget. Och så jag bara, men hörni, jag tror att jag slutar nu. Helt underbart. Ja, och de bara, ja, okej. Okay. Så jag bara, ja, men så jag går väl ut här då. Och de jag bara, går nu. Hej då, typ. Och sen så gick jag och sen kom jag aldrig tillbaka. Jag känner att inte jag ska vara här. Ja, men verkligen så. Vad sa nära kära? Var det lätt att förklara detta? Nej, men det var... De var väldigt stöttande. Ja. Alltså, mamma och pappa var väldigt stöttande. De märkte direkt mig också att okej, men det här är inget...
Du trivdes inte med detta. Det här var inte, du var inte på rätt plats och de var stöttande och inte liksom någon klander eller så i det, så det var väldigt fint. Ja, fantastiskt ändå liksom, och fantastiskt också hur Gud lägger en kallelse liksom, alltså som en kompass, och när han känner att nej, det är inte riktigt här, utan att ja. Det är nåd. Ja, men verkligen, det är underbart. Så jag brukar ju tänka att jag har inte den här liksom tydliga frälsningsupplevelsen att det var här jag började följa Jesus, men detta är väl en av mina riktigt stora på något sätt milstolpar i vägval eller så typ, eller vilken riktning jag ska gå in i kallelse. Igen då, det är fri vilja. Vi har ju fri vilja. Här skulle du kunna välja något annat. Ja, men precis. Men du känner inte att ångra dig då? Nej, jag känner inte det. Jag ångrar inte att jag lämnade, och jag ångrar inte heller att jag tog det steget och faktiskt flyttade dit. Man skulle ju kunna känna att ja, men var inte det liksom slöseri med ett läsår? Hade jag inte kunnat hoppa på pastorsutbildningen eller pastorslinjen ett år tidigare och spara lite tid eller så? Men jag tror att det var så viktigt för mig att Herren samverkade till något gott för mig. För om jag aldrig hade flyttat dit och börjat där, då skulle jag aldrig veta med en sån tydlighet och säkerhet att det här är någonting som jag verkligen inte ska göra. Just det. För då hade jag, om jag hade direkt liksom hoppat på pastorsbanan istället till exempel, Då hade jag nog alltid gått och tänkt att bara, skulle jag inte flytta till Göteborg och börjat på läkarprogrammet istället? Hur hade det varit? Och man liksom kan drömma sig bort så, men nu gör jag inte det. Ja. Nu är det. Nej, men vilken fantastisk grej alltså. Ja, men och nu kliver du ut, du lämnar. Hej då. Ja, exakt. Hur kändes det i hjärtat där då? Ja, men det blev ju verkligen en befrielse. Att jag kände, men det blir ju... Det var ju en avgud som hade lurkat i mitt hjärta och som höll något slags grepp om mig, så att sen få släppa det, få lämna det till Jesus och få känna att ja, men jag är inte bunden till det längre. Det var ju en fantastisk frihetskänsla. Det är givetvis mycket som man får släppa, men jag tror vi lyssnade på samma pastor för någon månad sedan som sa att Jesus bjuder aldrig in oss till att säga nej utan att bjuda in oss att säga ett större ja till någonting annat. Liksom. Mm. Ja, att det är klart att Jesus säger, ja, men om vi ska följa honom, ja, men då behöver du säga nej till detta, detta och detta. Mm. Men vi säger alltid ja till någonting större. Ja, att få känna Jesus själv, att ha gemenskapen med honom. Ja, det är ju det liksom som är... Det väger ju ganska mycket tyngre. Ja, men exakt. Att det är liksom tjäna... inte sådär, är det, ah, okej, okay, Jesus väger snäppet tyngre, ja, utan det är sådär... Det är verkligen så. Ja. Men samtidigt kan det vara en brottningskamp och så vidare, va? Det är folk. Men det är ju, tänk vad fantastiskt. Alltså. Ja, men verkligen. Och vad hände sen? Du kände du, ja, men då började du studera, eller vad hamnade du i då efter detta? Ja, men precis, ganska omedelbart när jag gick ut från föreläsningssalen, så visste jag så här, okej, men nu är det Gud, jag tror att du vill att jag ska tjäna i din församling liksom. Jag tror att du vill utrusta mig till, för att vara, ja, men i ordets tjänst liksom. Att jobba med bibelundervisning och få tjäna i lokal församling. Så jag, efter att jag gjorde lite andra grejer, så flyttade jag tillbaka till Jönköping där jag är uppvuxen, och så började jag ett år senare då att läsa på ALT, en pastors- och ledarutbildning som finns på flera platser i Sverige, men bland annat i Jönköping då. Så var jag där i, först läste jag den pastorslinjen i 4 år, och sen efter det så har jag jobbat deltid som bibellärare på ett par bibelskolor och också läst vidare på en masterutbildning efter det, som jag tog examen från nu i somras. Mm. Så nu är jag sen ganska nyligen inte student längre, och det känns ganska skönt. Ja, vad härligt. det var spännande. Men då tog livet en helt annan vändning. Liksom. Ja, verkligen. Och en annan typ av glädje, en annan typ av fokus. Liksom. Ja, söka verkligen. Och grotta sig in i. Vi kommer gå in i det mer sen. Liksom. Guds ord och vikten i Guds ord. Och jag har ju hört dig förkunna. Och det är Guds ord som gäller. Ja. Ursäkta, vad sa du? Nej, jag är på att säga, jag beklagar sorgen. Nej, men då hade jag inte bjudit in dig. Nej. Förvisso. Ja, men och så du går bibelskolor, du studerar och känner att det är något specifikt här som börjar brinna i ditt hjärta liksom, med kring Guds ord eller den här biten. Ja, men precis. Man kan väl säga att i egenskap lite av min personlighet eller hur jag är funtad, så mycket om man tänker
Säg om man skulle hänge sig åt läkarvetenskapen eller medicin på det sättet. Så. Om man ska förstå en del av det, då behöver man förstå på något sätt hela paketet och hur hela människokroppen till exempel hänger ihop och så. Ja, man kan inte välja en bit men sen säga att nej, okej, men jag, det här verkar för komplicerat så det tar jag bort. Eller jag anammar bara 90-95% av vad som är vetenskapligt vedertaget eller någonting sådär. Nu tar jag liksom ett exempel. Ja. Jag tror jag hade med mig mycket samma mindset när det kom till att okej, men jag vill hänge mig åt ordets tjänst. Ja. Liksom, i att okej, men om detta är Guds ord, andra Timoteusbrevet 3:16 säger att om en hela skriften är utandad av Gud, om det har sitt ursprung i Gud och Bibeln säger att Gud är fullkomligt sann, han är fullkomligt helig, han är perfekt, han kan inte fela, han kan inte ljuga, då måste det ju betyda att ja, men eftersom Gud bär de här karaktärsdragen, då måste ju också det som man har talat ut bära samma karaktärsdrag. Mm. Det vore orimligt om man säger, ja men Tobbe, du är en helhyvens kille, du är helt fantastisk, men jag skulle aldrig lyssna på ett ord som du säger. Nej, det vore ganska... Det är liksom inte, det är ologiskt så liksom. Och på samma sätt också när jag läste, jag säger, okej, men utifrån vad Gud påstår om sig själv och vad Gud säger om det ord som utgår från hans mun, då är det sådär, då finns det inget utrymme att välja och vraka. Det går inte att klippa och riva ut eller nej, men anpassa. Precis, inte tippexa eller någonting sånt där. Utan då får man, de yngre i publiken vet kanske inte vad tippex är för någonting, men det är för ett annat avsnitt. men precis, utan då är det sådär, då får vi gilla det eller inte, men då får vi ta oss an hela ordet och låta hela ordet få forma oss och slipa oss. Liksom. Det är en väldigt god ingångs liksom just på Guds ord att se det. Liksom. Hur ska jag förstå? Hur kan det förvandla mig? Mm. Och inte tvärtom. Ja, men precis. Verkligen så. Jag har hört en intervju med en man som nu är ateist men som tidigare bekände sig som kristen, som sa att när han försökte följa Jesus och liksom förhålla sig till Bibeln och sådär, så sa han, ja men jag vände och vred på vissa bibelord och jag strök under vissa och jag strök över vissa bibelord som jag strök under det som jag gillade och strök över det som jag inte gillade och så vidare. Men till sist så kom jag fram till att ja men den Gud som jag trodde på, det var en Gud som jag själv hade skapat, för jag hade bara tagit till mig det som jag själv tyckte om eller uppskattade på något sätt. Och så sa han till sist, den sista guden som jag trodde på, han var helt fantastisk. Han var precis som jag, sa han. Han höll med om allt. Han håller med om allt som man säger. Och det blir på något sätt, om vi inte låter Guds ord vara just ett tilltal från Gud som vi är tänkta att formas utifrån, då blir det ju att vi formar det utefter oss istället för att vi låter oss formas utifrån. Och då ser vi bara en gudomliggjord bild av oss själva, en spegelbild av oss själva när vi läser det. Ja. Och det är ju en fara. Det är det. Och jag menar, när vi hörde Gabriels vittnesbörd här, när han kommer från det här mörka, destruktiva, och han kom in i en miljö där det fanns lärjungaträning, han fick Guds ord. Ja, men verkligen. Alltså blir sanningen, får liksom börja bygga upp honom. Alltså det, tack gode Gud för Guds ord. Alltså. Ja, men verkligen. Verkligen. Ja. Helt fantastiskt att lyssna på. Ja, det är underbart. Och vi kommer gå in på detta mer. Vi kommer prata om Guds ord, för att jag vet att det är det som verkligen... Du är en ordets förkunnare. Mm. Och Gud har lagt detta på ditt hjärta och ditt liv på ett fantastiskt sätt. Så att där mina våra lyssnare här ikväll ska vi ta och diskutera lite Guds ord och prata lite om hur vi ser Guds ord. Mm. Och se lite hur samtalet hamnar. Men det är ju en tid som vi... Och det var ju sådana bibelord vi började med, att Guds ord är ju, det är en lykta på vår stig. Precis. Och är det någonting vi behöver, så är det nog att tända den här lampan. Ja. Och få ljus på vår stig så vi ser var vi ska någonstans. Ja, men det är gott att det finns. Och nu är det så här, älskade, kära vänner där hemma som sitter och tittar. Nu har vi en liten, jag ska ta upp den här tårtan. Jag var lite tveksam innan jag skulle lyfta den. Se om den hamnar någon helt annanstans. Om inte släpper den eller... Det gick bra. Jag håller den här. Det är en tårta. Vi ska inte tugga i oss den. Men vi firar ju som sagt var på Television Sverige 5 år av studio i Sverige. Visst är det fantastiskt? Det är inte var som helst. Och det är något att fira. Så där får du vara med och fira idag. Och du ska få chansen att också ge en gåva till kanalen. En liten födelsedagspresent.
Du gör det helt frivilligt, det finns inga tvång. Om du vill ge, ge någonting till kanalen, ge en gåva till kanalen, så är det, har du den möjligheten just nu. Så tar vi en liten paus, och fortsätter vi, du och jag, det här samtalet. Underbart, Marcus. Så gå ingenstans, så syns vi snart. Och så får ni chansen att ge in till kanalen. Gud välsigne så länge. Välkommen att fira med oss. Denna månad firar vi 5 år med TV-studios i Sverige. Och vi tackar Jesus för de saker han har gjort genom kanalen. Samtidigt riktar vi ett stort tack till alla våra tittare som så troget stöder Vision Sverige ekonomiskt. När vi ser tillbaka på 5 år med våra studios i Sverige så förstår vi att Vision Sverige är ett mirakel. Inte genom mänsklig hand utan genom Guds trofasthet. Vi har satellit, kabel-tv, social media, live 7 dagar i veckan från våra studios i Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så når vi Sverige med visionen att uppmuntra till ett liv med Jesus, utrusta till ett aktivt kristet liv och utgiva av Guds kärlek. Allt detta gör Vision Sverige genom sina program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Du kan vara med att fira Vision Sveriges 5 år med studios i Sverige genom en gåva på 100 kronor per år, sammanlagt 500 kronor till kanalen. Tack för att just du vill vara med. För tillsammans kan vi sprida Jesus till vårt land och värld. Välkomna tillbaka. Nu har jag fått en ny mikrofon. Jag hoppas att det hörs bättre. Ursäkta att det har varit lite dåligt ljud där i slutet på förra intervjudelen av Marcus. Men jag tror att ni hörde Marcus i alla fall, och det var ju bra. De hörde dig bra i alla fall. Ja. Så att, men vi fortsätter, och välkomna tillbaka. Och vi har ju dagens gäst här, Marcus. Och han berättar ju det att i den här utbildningen, läkarutbildningen, så kände han att det var något annat som låg på hans liv. Och så kan det ju vara för oss på olika sätt. Att man känner att det finns någonting annat som Gud vill att vi ska göra. Och jag tänker att det finns många där ute också. Det finns flera som känner att det finns någonting annat, och det finns, Gud har en plan. För det finns inga stora eller små, du vet, man behöver inte vara pastor eller du vet, men Gud har en plan för dig. Och det tycker jag är spännande, det är fantastiskt. Men det är också kul att, det är väldigt härligt när det blir det vägvalet. Mm. Och du berättade om att det var väldigt gott att få ha den stunden och få känna det. Ja, men du fick ju försaka någonting och du fick välja honom. Mm. Men också den tyngden som ändå är glädjen. Mm. Och tänka att den är evig. Ja, ja verkligen. Mm. Samla inte skatter på jorden utan samla med himlen. Mm. Mm. Nej, det är bra. Och om vi går tillbaka lite till Guds ord. Vad betyder Guds ord för Marcus? Men det betyder ju allt på något sätt. Jag tänker på, bara nu från huvudet, så tänker jag på Jesaja 40 som talar så tydligt till, skrivet till ett, eller riktat till ett folk som befinner sig i fångenskap, där liksom alla materiella synliga välsignelser har på något sätt smulat sönder under deras fötter. De vet inte vad de ska vända sig till, de vet inte vad de ska tro, liksom det, alla säkerheter som de tidigare haft har försvunnit, och då talar profeten riktat till dem här, så säger han från Jesaja 40, vers 6 och framåt. Hör, någon säger predika, och en annan svarar, vad ska jag predika? Allt kött är gräs och all dess härlighet som blomman på marken. Gräset vissnar, blomman faller av när Herrens ande blåser på det. Ja, folket är gräs. Gräset vissnar, blomman faller av, men vår Guds ord består för evigt. På något sätt är att, ja men ni, i en värld som är så oerhört präglad av ständig förändring, inte bara i man tänker naturvetenskapliga framsteg, krig världen över, utan också i vad anses vara moraliskt rätt och riktigt, vad är en kompass, vad är en grund som man kan utgå ifrån lite, där allt det förändras nästan 180 graders vinkel på många håll bara de senaste 20, 30, 40 åren. Vad ska man stå grunda på? Vad ska man ha som sin trygghet? Där,
där människor är gräs och kommer vissna bort, säger Jesaja. Vad ska man då liksom bygga sin tillit på? Nej, men inte på sina barn, inte på sin fru, inte på sina föräldrar, inte på en president, inte på någon riktlinje, inte på någon filosofi, utan på Guds ord som består för evigt. Att det är samtidigt, det är både levande och oföränderligt liksom. Att det interagerar med oss och det vill göra någonting med oss. Gud vill använda det för att forma oss och för att uppenbara hur älskvärd och fantastisk Jesus är. Och samtidigt så är det står fast liksom, det utan förändring. Men alltså vilket, om man tänker, som du säger, denna världen, men världen, hur den skakar nu. Ja. Alltså nu skakar det ju på riktigt. Alltså, det skakar ju så gott som i Sverige. Bokstavligt. Ja. Nej, men backar du 10 år och så säger liksom, hade berättat då, om 10 år kommer det här hänt, du har covid och allt krig. Du vet, men att få ha relationer med Jesus, men också relationer med hans ord och det eviga. Mm. Tror du att det är någonting som saknas? Alltså generellt kristna, ja vi har det, men tror du att vi behöver hålla det högre, gå djupare, eller vad tror du man ska göra för att stå stadigare? För det är ju en sak att ha, jag har Bibeln här, jag har den hemma, den ligger här, men för att det här och liksom landa, bli, vad gör man? Jag tror verkligen att det behövs, och jag tänker på när man tänker på genom kyrkohistorien, alltså under de senaste 2000 åren, när man haft Bibeln, när man resonerat och diskuterat kring vad är det Bibeln säger, hur ska vi ta till oss det i våra liv, så tycker jag det är väldigt intressant att fram till och med 1800-talet, ungefär plus minus där någonstans, men fram till 1800-talet, då har man i alla disputer som har funnits, då har man har alltid haft en grundövertygelse om att okej, men det här är boken som utgår från, det här är vad Gud har sagt. Och sen så är det i tolkningen av de här orden som man skiljer sig, så att säga. Men just sedan, men ungefär de senaste 200 åren, då har det blivit mer att man, då är det mer att man ska komma fram till bara, okej, men det här är nog inte ens Guds ord till att börja med. Det här kan vi på något sätt klippa bort. Och så har vi den här avskalade varianten, det som vi tycker kan kännas tillräckligt rimligt att köpa. Och så är det som vi utgår från istället. Jag tänker bara där har man på något sätt tagit bort eller grusat lite det som är fundamentet, så man vet inte vilken grund man ska stå på från första början. Nej, just det. Det tänker jag, nu minns jag inte riktigt vad din ursprungsfråga var, men jag tänker att på något sätt, det som människor, man behöver komma tillbaka till, är lite att veta, men en grund till tro till att... Alltså grundtanken att det är Guds ord, att det är liksom, det är det han säger. Ja, men exakt. Och att inte låta... Det som jag tänker är viktigt är när man pratar om detta är att man tänker... Men det är ganska vanligt är att tänka, och det har jag tänkt också. Jag tror det är riktigt till viss del, men att man säger... Men jag tror att Bibeln är Guds ord eftersom historievetenskapen bekräftar att det här och det här om Jesus är trovärdigt, och den tomma graven och så vidare, att det är historiskt tillförlitligt att tro på det, och därför köper jag Bibeln som Guds ord. Och jag tror att man kan resonera så till en viss grad, men jag tror också att det finns lite in, att man har smygit in lite där ett sätt att tänka som kan bli farligt. För det jag säger egentligen när jag säger att jag tror på Bibeln eftersom den är historiskt tillförlitlig, egentligen säger jag ju, jag tror på vad Gud har sagt eftersom den här historievetenskapsmannen har sagt att jag kan lita på det. Ungefär som att säga, jag kan lita på dig Tobbe så länge David säger att du är tillförlitlig. Då litar jag egentligen inte på dig, utan då litar jag på David. Hänger du med? Ja, jag fattar. Så det blir egentligen, alltså det, när Gud, eller när Hebreerbrevet återger varför Gud är tillförlitlig i kapitel 6, så säger Gud att, men Gud säger inte, det står inte att Gud svor vid historievetenskapen, Gud svor vid den här högre instansen, utan det står att Gud svor vid sig själv när han svor till Abraham. För det fanns ingen högre att svära vid, så att säga. Så på något sätt, även om jag tror att, om du ska säga, jag tror att historieforskning är viktig, för jag tror att det belyser och bekräftar att Bibeln är sann. Liksom. Mm. Men jag tror att det yttersta ordet och den yttersta anledningen till att vi ska tro, till att vi ska köpa att det här faktiskt är från Gud, det är att vi måste helt enkelt lita på att han har talat ut det. Mm. Så det, ja. Vad har vi för bibelord som styrker detta? Liksom så att... Men...
Men ytterst sett skulle jag säga att om vi tar till exempel, jag kan läsa det igen från andra Timoteusbrevet. Kapitel 3 och vers 16. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till rättavisning, upprättelse och fostran i rättfärdighet. Så att Guds människan blir fullt färdig, välrustad för varje god gärning. Där är det just, alltså det finns inget annat som beskrivs till att ha den här nära intima kopplingen till Gud som det som han själv har talat ut. Liksom. Och till och med när, ja men, till och med profetiska tilltal som är det som man ofta vill fly till och som man ofta vill på något sätt se till att ge en uppbyggelse nu idag, vilket jag tror att vi borde göra. Jag tycker vi borde söka profetians gåva och så vidare och att söka Herrens tilltal på det sättet. Men även där står det ju, men pröva alla profetier. Och vad är det? Om vi ska pröva profetierna, då betyder det att vi prövar inte annat utifrån jämfört med profetien, utan vi ska pröva profetien vid någonting som står högre än profetien. Mm. Och då blir det, allt ordet måste ju prövas gentemot vad Gud har sagt ytterst i sitt ord. Ja, och igen då, tar du bort lyktan på stigen. Då har du helt plötsligt så är det mörkt, du kan gå lite hur du vill, men ordet, den lyser ju på ett ställe. Ja, lyser ju på en väg. Precis. Jag var lite nyfiken. Du sa där vid, jag vet inte om du känner till, men du sa att 1800 det man började ha en annan bibelsyn. Mm. Vad hände? Eller vet du det? Eller vad grejen? Det var bara något som skedde. Känner du till det? Men det var lite i samma tid som det med upplysningen. Alltså när mycket av det moderna sättet att bedriva vetenskap kom till med att man tänkte mycket var ju där att man tänkte att naturalismen, att man ska på något sätt allting ska prövas och bekräftas eller avslås utifrån naturvetenskapliga metoder. Och då blir det att all form av religion eller andlighet sågs på med väldigt kritiska glasögon så att säga. Och då blev det att man till exempel sättet att man började undersöka mycket hur Bibeln sammansattes. Man försökte se att är det verkligen den här personen som har skrivit eller är ursprunget till de här bibelböckerna? Nej, men när vi läser dem noggrant så tycker vi kan se att det är nog en hopklistring av olika motsägelsefulla eller möjligtvis motsägelsefulla berättelser som egentligen bara har råkat hamna mellan samma pärmar. Men är det så? Om det är så? Ja. Ja, nej, kära någon, verkligen inte. Nej. Men det var mycket som man resonerade på den tiden. Det skulle man kunna prata mycket längre om man har tid för. Men nej, men så är det ju inte. Det vet vi. Nej, kära någon. Utan det är utandat av Gud. Vad tror du Guds ord kan göra med oss? Om vi börjar liksom ta till oss det. Men det kan finnas folk där hemma som liksom man sitter fast, man kommer inte vidare. Tror att man ska man börja läsa mer eller vad är ditt tips liksom? Hur börjar man liksom få ut mer av Guds ord? Ja, men jättebra fråga. Och här skulle jag vilja läsa, när du ställer frågan på det sättet, då skulle jag vilja läsa från Lukas evangeliet 24. I Lukas 24 så berättas det om när Jesus precis har uppstått, så är det två stycken av hans lärjungar som vandrar på vägen mot en by som heter Emmaus. Mm. Och när de går där, de är alldeles bedrövade och de fattar inte varför Jesus behövde dö, och så har de hört att det är tydligen rykten om att han har uppstått, men vi vet inte om vi kan tro på det liksom, och de förstår inte, men what's the point? Vad är meningen med allt detta som har hänt? Och så säger Jesus till dem, här är Jesus världens bästa bibelstudium, eller världens bästa så att säga glasögon i hur man ska läsa och förstå Bibeln. Ja, just det. Och då säger han i Lukas 24 och vers 25 och framåt, så säger han till dem här: så tröga ni är i tanke och hjärta till att tro på allt som profeterna har sagt. Måste inte Messias lida det här för att sedan gå in i sin härlighet? Och han började med Mose och alla profeterna och förklara för dem vad det stod skrivet om honom i alla skrifterna. Det Jesus säger när han talar om Mose och profeterna och skrifterna, så använder han det som var samlingsbegreppet för
hela gamla testamentet, alltså den hebreiska bibeln, det som var bibeln på den tiden, för nya testamentet var inte skrivet än. Så han säger att okej, alla de här 39 böckerna, eller i judisk räkning 22 eller 24, alla de här 39 böckerna som är skrivna långt före jag föddes, deras yttersta syfte, det är att vara som ett enda stort vägmärke som pekar fram mot mig, säger Jesus. Så han säger, om du läser berättelsen om Abraham utan att se mig tydligt där i raderna, då läser du fel. Oj. Om du läser om Adam och Eva och Edens lustgård, men du inte ser att jag finns där, att det är jag som möjliggör livet för dem, då läser du fel. Om du läser om kung David som möter Goliat och tänker att ja, men jag, vi som människor, vi ska vara David som kan bekämpa jättarna och slunga stenar i skallen på dem. Nej, men då läser vi fel. För det är liksom allting pekar framåt och vill synliggöra och förhärliga Jesus. Så där du säger det, att det gäller att ha Jesus med hela tiden i sin bibelläsning och fokus på det. Precis. Han som brukar kallas tidernas främste predikant efter apostlarna och Jesus själv, Charles Spurgeon. Han har berättat om att när vi läser Bibeln och ska söka oss fram till Jesus, då är det på samma sätt som att man befinner sig på landsbygden i Storbritannien och ska söka sig till London. Mm. Att, oavsett hur snårigt och svårtillgängligt det kan kännas, så är det från varje litet torp i England, så finns det alltid en väg som leder fram till London. Och när vi, oavsett var vi befinner oss i Bibeln, så finns det alltid en väg som leder fram till Jesus, som är huvudstaden i skriften. Liksom. Så när vi befinner oss knädjupt i offerlager i tredje Mosebok, ja, men då är där finns Jesus att hitta. Liksom. Och samma sak i släkttavlor i femte Mosebok, eller i fjärde Mosebok, eller i tempel, i beskrivning av templet och tempelplatsen i kungaböckerna, eller vad det kan vara. Så där finns, där finns alltid Jesus uppmålad och tillgänglig att hitta. Liksom. Ja, så. Det är härligt. Så det skulle jag verkligen vilja skicka med som tips till den som brottas med sin bibel. Och få möta Jesus när man läser. Exakt. Alltså, ja, men, det är det som är grejen. Det är ju poängen. Det är som en akademisk prövning, utan för att erfara Jesus. Du får ju ett möte med honom. Absolut. Det är det, och det öppnas, och den helige ande, och det här är ju så spännande så det finns ju inte. Men det är någonstans är det att man svälter sig mätt och man äter sig hungrig eller så. Lite att man får börja liksom mer och mer. Men ha fokus på Jesus. Men måste man vara lika smart som du, eller? För att komma in i det här, få tag på Jesus i ordet, eller vad säger du om den? Men då krävs det inte så mycket, för jag tror inte jag är så smart. Är det så? Nej, alltså kära någon, som sagt, jag är ju en akademiker. Jag har ju studerat det här mycket och så, men det är ju verkligen inte en förutsättning för att man ska kunna möta eller erfara Jesus genom läsningen av ordet, verkligen inte. Vi läste ju från psalm 119 inledningsvis, och psalm 119, vers 130, där det kan vara en uppmuntran för mig och för många andra, tror jag. Där det står, psalm 119, 130, när dina ord öppnas, ger de ljus och förstånd åt enkla människor. Det gillar jag. Det borde vara favorit för många. Finns någon enkel människa här? Ja, det gör det. Ibland liksom i diskussioner och debatt och så idag, då kan det vara att om det är någonting som diskuteras mycket eller livligt, att då tänker man att nej, men nu måste någon doktorera på detta för att man ska ha på det klara med det. Men när det kommer till det som är... när det kommer till evangeliet, det som Paulus säger, det här är det allra viktigaste. Jag tänker då, det vore ju... Men det vore ju märkligt om Gud, som är allsmäktig och kärleksfull, om han är kärleksfull och vill ha en relation med oss, om han talar ut ett ord som skulle vara svårbegripligt. Krångla till det fullständigt. Ja, exakt. Man måste vara disputerad för att kunna förstå. Gå höger, fast du måste egentligen gå vänster, men du fattar inte. Ja, men exakt. Ja. Precis. Så jag tänker att det är lätt tillgängligt för enkla människor. Ja, ja. Och Jesus, han är inte längre bort än en bön, va? Nej, precis. Fantastiskt alltså. Det blir Guds ord är fantastiskt. Ja, det är verkligen levande och verksamt alltså. Verkligen. Och vad säger vi mer? Har du några sådana tips mer liksom för att sätta sig in i Guds ord? Vi har fokus på Jesus i ordet. Och sen så är det ju också, som vi är inne på, som kanske är väldigt viktigt, det är liksom att
Nej, men du måste ju ta ordet för vad det är. Du läser Guds ord. Mm. Glasögonen där. Mm. Att du, det är sant. Ja, men precis. Och där kan man bara slänga in. Alltså det är ju, det är ju lite skillnad på när vi pratar om vad som är våran bibelsyn, alltså hur vi ser på ordet. Det är mycket det som vi har pratat om hittills. Mm. Det är ju en viss skillnad på när vi pratar om bibelsyn, vad Bibeln är, eller vad vi säger att Bibeln är, och bibeltolkning. Bibelsynen säger i princip, ja, men det som Gud har talat ut, det är sant. Mm. Men sen bibeltolkningen, det ställer ju frågan, okej, men vad är det då Bibeln faktiskt säger? Liksom, mm. Det är ju nästa steg i den processen. Och där tycker jag att det är ju, där blir det ju då viktigt att när vi läser och förstår det, att vi försöker förstå första Korintierbrevet. Jag tar det som ett exempel. Mm. Paulus skrev det. Men eftersom Paulus skrev det, han skrev det med hjärta. Han skrev det med en kärlek för församlingen i Korint. Han skrev det utifrån vem han är som människa. Men det är samtidigt också utandat av Gud. Mm. Men det betyder att den avsikten som Paulus hade när han skrev detta brevet, den var också identisk med, det var samma avsikt som den helige ande hade när han talade just det, ut ordet. Just liksom. just det. Så om vi ska förstå vad första Korintierbrevet faktiskt är som Guds ord, då måste vi försöka förstå, men vad var det Paulus ville kommunicera, vad var det Paulus ville säga? Vad var hans hjärta i när han skrev om offerkött i kapitel 8 till exempel, mm. när han skriver om att allting är tillåtet i kapitel 10, vad är det han menar med det? Och då får man ju läsa, då får man söka och förstå vad var hans avsikt, vad skriver han i för sammanhang, inte bara rycka loss bibelverser utanför sitt sammanhang, utan se hur hänger boken som helhet upp, hur hänger detta upp med resten av Guds ord, hela frälsningshistorien så att säga. Ibland till mina bibelskoleelever så brukar jag säga att om en Paulus och Matteus och Johannes och så vidare, de har inte skrivit en enda vers i hela Bibeln. Mm. Utan de skrev böcker, sammanhängande böcker. De skrev det inte med avsikt. Men nu pausar jag lite här i första Korintierbrevet 10:22. Och sen så tar jag en ny sats här, för nu börjar vers 23. Utan han skrev det som ett sammanhängande brev. Och då måste vi förstå det. Mm. Vad är det hela brevet vill säga till oss? Så att säga. Och om man går fel här. Då är liksom, det är att ja, men du har bestämt det. Jag vill att ordet ska säga detta. Mm. Och så plockar man lite då. Mm. Verser där och här och där för att komma fram till den slutsatsen. Mm. Kontra läsa hela liksom kontexten, liksom sammanhanget. Mm. Är det som är en lärdom, en nyckel och något som hjälper oss liksom så? Ja, men precis. Det finns ju risk för det. Och det är på samma sätt, så det är ju så vi vill förstå varandra som människor i vardagslivet också. Alltså om jag skulle säga meningen jag skulle vilja byta fil. Då vet du inte, pratar Marcus om att han ska byta frukostprodukt i kylskåpet? Nej. Eller pratar han om att han ska köra om en lastbil på E4? Det kan alltså betyda vad som helst. Ja, men exakt. När man tar det ur sitt sammanhang och du inte vet vad sa jag dig för sammanhang, då liksom kan man få det att betyda vad som helst. Ja. Men när vi ser då att okej, men Marcus stod med öppen kylskåpsdörr när han sa jag skulle vilja byta fil. Då är det, ja, han kanske föredrar Arla framför Skånemejerier eller vad det är liksom sådär. Men ja. Han sitter inte i bilen på motorvägen typ så, utan man. Det får ju helt olika betydelser om man inte vet vad var det för sammanhang Paulus skrev i när han skrev så som han gjorde till exempel. Så, på samma sätt som vi vill söka förstå varandra när vi sitter och pratar så här. Eller när vi skriver till varandra på Messenger eller Snapchat eller vad det kan vara. Använd liksom samma sunda förnuft när du läser Bibeln också. För att försöka förstå vad var det David ville säga i Saltaren. Vad är det Paulus vill säga här? Vad är det Johannes vill säga i Uppenbarelseboken och så vidare. Så då kommer man väldigt långt på vägen. Mm. Nästan hela vägen skulle jag säga i princip. Mm. Vad är dina, har någon favoritbok så i Bibeln som du liksom, det här är en bra sammanfattning det här betyder mycket för liksom, har någon favorit eller är det hela? Ja, får man säga att man har en favorit när det kommer till? Jag vet inte, jag slänger bara ut den. Ja. Nej, men jag har ju i mina studier och i min forskning så har jag framförallt fokuserat på Hebreerbrevet i Nya Testamentet. Varför? För jag tycker att jag fick en sån nyfikenhet och en sån längtan att förstå mer av Hebreerbrevet för ett gäng år sedan. För att det är den boken i Nya Testamentet som allra tydligast
alltså som visar hur gamla och nya testamentet är sammanflätat och hur det hänger ihop så att säga. Hur gamla testamentet är liksom som ett hungersvrål som längtar och väntar på att Jesus som Messias ska komma. Och hur han kommer och hur han är. Han är den bättre Josua, han är den bättre översteprästen, han är det bättre templet, han är det fullkomliga offret och han leder oss in i den fullkomliga vilan till det nya Jerusalem och så vidare. Mm. Det är liksom alla de, allt det som lämnas som stora frågetecken i gamla testamentet, det visar Hebreerbrevet att ja men, knyter ihop tråden till och just pekar fram just på det. Att det här är hur Jesus är svaret just på det. Liksom. Så det är väl en, men just utifrån min passion att förstå lite hur hänger helheten ihop så blir det en som ligger med extra kär om hjärtat. Se hela bygget liksom. Ja, men exakt gamla så. Och nya och gamla förbundet och nya förbundet. Exakt så. Det är fantastiskt Marcus. Tiden går fort när man sitter här. Den gör det. Är det något annat du känner att du vill skicka med så här innan vi avslutar här, den här delen? Men just när man pratar om Bibeln och bibelsyn och man tänker, för ibland kan man ju lite, det kan tyckas lite som att i bibeltolkningens namn, om man säger så, att man vill lyfta in att säga, ja men finns det inte så här och så här många tolkningar och det finns väl inte en som kan vara den enda rätta eller så, kan vi inte agree to disagree på en massa olika punkter eller saker. Men då skulle jag bara vilja utifrån det, och jag tror att det finns vissa bibelstycken och vissa ämnen och läror som är sådär, ja, men de är mer svårbegripliga för oss, för det finns en större, tydligare spänning mellan olika texter. Inte motsägelser, men spänningar. Men när det kommer till vad som är, där jag tror att okay, men här kan vi sätta ner foten och säga att det här behöver vi ha på det klara som bibeltroende kristna. Så tänker jag på första Korintierbrevet 15. Och vers 3 och framåt så skriver Paulus. Jag förde vidare till er det allra viktigaste, vad jag själv har tagit emot. Att Kristus dog för våra synder enligt skrifterna. Att han blev begravd, att han uppstod på tredje dagen enligt skrifterna. Här tänker jag på något sätt liksom att okej, okay, agree to disagree, absolut, till viss grad. Man kan liksom prata om ämbetssyn, dopfrågan, synen på karismatik, synen på Jesu återkomst, synen på Israel. Alltså liksom ett gäng olika frågor inom kristenheten. Men när det kommer till att här måste vi stå enade. Mm. Det som är det allra viktigaste. Mm. Då är det. Vi är skapade till Guds avbild. Mm. Alla människor har syndat och vänt sig bort från Gud. Alla människor är kallade till omvändelse. Mm. Alla människor behöver komma till insikt om att jag är en hjälplös syndare. Lämnar åt mig själv. Jag behöver Guds nåd som griper in i mitt liv. Och jag behöver någon som bär mitt straff, som betalar mitt pris, som dör i mitt ställe, som bär mina synder. Och där kommer Jesus och dör för våra synder enligt skrifterna. Och uppstår för att vi ska få leva med honom för evigt. Mm. Och genom tron på hans namn, bekänna honom som herre och frälsare. Amen. Då får man bli rädd. Amen. Amen. Att det är liksom någonting att det. Plocka bort synden och det. Jag menar, varför korset? Varför blodet? Det håller inte. Du måste ha helheten där. Ja. Får jag läsa ett sista bibelord? På absolut. Jag tänker, det är härligt. Ja, men då tänker jag på Klagovisorna, kapitel 2. Det här tycker jag är jätteintressant. Just med behovet av att predika och tala om just, inte bara synd utan om omvändelse från det. Vi måste släppa det. Vi måste kunna släppa taget om detta för att kunna omfamna Jesus. Liksom. Mm, mm. Klagovisorna 2:14. Så skriver Jeremia. Dina profeters syner var falska och dåraktiga. De visade dig inte din skuld för att vända bort din fångenskap. De budskap de förkunnade för dig var falska och förföriska. Alltså att om vi tänker, men kan vi inte sänka trösklarna? Vi behöver inte prata om synd. Vi liksom vill stryka folk med oss lite. Men då säger vi, ja, men den typen av budskap, även om du tänker att kortsiktigt så är det någonting bra, men det är falskt och dåraktigt för. Hur kan vi erbjuda människor medicinen om man inte är medveten om sjukdomen? Precis. Människor behöver förstå att vi står med skuld inför Gud för att kunna ta emot förlåtelsen och försoningen från Gud. Så man får inte tumma på det, Nej. Det blir jättefarligt. Och det är där det blir så härligt med korset och blodet och nålen. Och ja, Jesus verkligen. Gjort på korset. Absolut, alltså, absolut. Han kom ju inte bara dog och, på korset. Oj, det var ingen olyckshändelse. Nej, precis. Utan han tog synderna, han tog straffet. Mm, mm. Ja, det är fantastiskt och då får man ännu mer kärlek till Jesus. Mm, ja, verkligen.
Verkligen. Och hans verk. För annars hade det varit kört för oss allihopa. Ja, ja. Kär honom. Särskilt för mig. För mig. Mm. För oss allihopa. Mm. Fantastiskt, Marcus. Stort tack för det du har delat. Mm. Och vill man lyssna mer på dig, då kommer man till Holmsta Pingsten söndag, eller? Man är varmt välkommen. Det är fortfarande plats i bänken, tror jag. Ja, stort tack. Fantastiskt. Och jag hoppas ni förstår att ni har blivit välsignade hemma. Fantastiskt. Och kände med att Gud, han verkar i oss. Han har ett pågående verk. Även om man ser sitt liv och det kan se hopplöst ut, det kan se tufft ut, man kan brottas med saker. Så kom ihåg att det finns en väg framåt. Det finns Guds ord, det finns ett verk som Jesus har gjort på korset som är utgjutet, som är gjort för dig för att du ska kunna få ta emot förlåtelse och få ett nytt förvandlat liv. Det är helt fantastiskt. Mm. Jesus är underbar. Mm. Amen. Han är helt underbar. Mm. Och han älskar dig och han älskar oss allihopa. Nu är det så här. Nu ska jag prata lite mission med dig. Det är ju så också att jag leder en missionsorganisation som heter Tool Mission. Och vi är ute och far och brinner just för att dela evangeliet om Jesus till människor. De goda nyheterna om försoningsverket, om korset. Mm. Och du ser våra resor som ligger här nu. Och om en vecka så är jag på Arlanda och då lyfter planet alldeles strax om en vecka. Då bär jag av till Tanzania. Vi kommer ha en 5-dagars kampanj. Och jag vill bara uppmana dig att vara med och be för oss. Vara med och be för människorna att de får ta emot Jesus i sina hjärtan. Att de får uppleva det. Och frälsningen. Så att välkommen att vara med och be. Och tack att ni är med och be. Och vi ska strax välkomna kvällens tredje gäst. Här till studion som heter David. Men nu så länge så vi bara titta lite på en missionsfilm. Så får ni se lite mer om missionsarbetet. Gå ingenstans och syns om en stund. Man ser på människorna här och förstår vad de har gått igenom. Det berör en enorm. We will continue to send teams here to work with the groups that we already have here and the local church that we have here. My name is Patrick and we want to thank Whole Mission Evangelist Tobias for helping the refugees from South Sudan and helping. Varmt välkomna tillbaka. Nu är det dags för tredje gästen för kvällen. Och innan vi går in i denna intervjun så vill jag bara säga att vi har ett callcenter som är öppet med för dig som har frågor eller överhuvudtaget vill vända sig till kanalen, så finns det möjlighet att prata med någon, att få förbön. Om du vill ha förbön, det kanske är någonting som du vill att någon ska be för, så har du ett nummer som du kan se här, så kan du bara ringa det och även få hjälp i bön och så vidare. Nu så skulle jag vilja hälsa David välkommen. Mm. Välkommen. Tack så jättemycket. Vem är det som sitter här? Ja, David heter jag. David, hur gammal är du? Jag är 21 år gammal. Mm. Yes. Underbart. Vi har inte känt varandra så här jättelänge, du och jag. Nej. Vi stötte på varandra lite för ett par veckor sedan. Ja. Vi var med på en evangelistsatsning i ett litet samhälle. Ja. Ja, det var jättegott var det. Det var det.
Det var härligt. Det var fint. Och det är så roligt att träffa unga grabbar som brinner för att få tag i Jesus. Ja. Men då är min fråga till dig. Mm. Har du alltid brunnit så här för Jesus? Nej, det har jag inte alltid gjort. Det är något som har... Det är något som, har tänts mer och mer. Ja. Var du uppväxt någonstans? Var är du från? Jag kommer då ifrån en liten by som heter Farstorp. Som ligger i Vetlanda kommun. Ja. Det är ett litet ställe. Det är bara en gata egentligen med några hus. En gata, några hus. Och där växte där du. Där bor jag. Eller, där kommer jag ifrån. Där kommer du ifrån. Ja. Men du är uppvuxen i en kristen familj, så? Ja. Jag kommer från ett kristet hem och... tron har alltid varit alltså, en del av familjen verkligen. Den har, med mina föräldrar är ju troende och min stora syster, min lillebror. Ja, ett kristet hem. Så jag har haft med mig min tro liksom, från när jag var liten. Och har alltid varit en del av mitt liv. Så. Ja, det är nåd. Det måste vara gott. Det är en välsignelse. Alltså. Ja. Evigt tacksam för det. Ja. Ja. Och det betyder mycket för dig, förstår jag, när du växte upp. Ja. Ja. Så det, du hade tron liksom, var planterad i ditt hjärta. Mm. Hade du en gudsrelation med? Eller var det bara att du hade det i huvudet? Nej, men jag skulle säga att det fanns absolut en relation liksom. Också att just det här i bönen också. Vi har pratat om det, eller ni har pratat om det tidigare här ikväll också med vikten av bön. Men det var någonting också som låg på mitt hjärta liksom från tidigt. Så här, när det hände grejer så, här, så var jag ofta snabb till bön. För jag visste att det fanns en Gud som hörde varje bön. Och att det finns vikt vid att vända sig till Gud. Vilken trygghet ja. Att få ha det liksom redan från ja. Att få ha den tryggheten redan från barnspel. Ja. Alltså få ge sina barn det. Ja. Alltså, och få växa upp och leva med det. Att det finns någon som jag kan vända mig till. Ja. Har du någon sån, när du upplevde när du var liten, någon sån känsla att du bara fylldes av en trygghet då när du vände dig till Gud? Eller har du något vittnesbörd om detta? Eller, som eller? Liten liksom. Eller var det just tryggheten att du visste att det var någon som lyssnade och brydde sig om och fanns där för dig? Ja, men det var liksom min trygghet när jag upplevde nöd, att det fanns kanske runt omkring mig eller ja, mamma och pappa kanske var oroliga över något eller det hade hänt något liksom så här. Man märkte på dem att de blev stressade kanske eller så. Mm. Så var det som att jag kände verkligen att nu behöver vi vända oss till Gud och nu behöver vi be. För Gud kan vända det liksom. Jag har inget så här speciellt tillfälle. Jag minns kanske att vi satt i bilen någon gång och ja, men lite på olika ställen. Så. Ja, det känns ju som att han var en väldigt självklarhet i familjen. Ja. Alltså Herren och den. Ja. Ja, grymt alltså. Mm. Men sen blir man ju äldre och äldre. Det är så. Ja. Man växer upp lite. Ja. Och någonstans så ska man ju, får man ju stå på sina egna ben. Mm. När blev det för dig liksom? För att... När jag hade gått liksom lågstadiet, mellanstadiet där liksom. Jag tror det var sommaren eller våren innan där jag skulle börja sjuan. Då kände jag att jag ville döpa mig liksom. Min syster hade döpt sig några år tidigare. Och jag kände att det är ett beslut som jag bygger på vad jag faktiskt vill liksom. Att det är ett eget beslut jag får ta. Inte att jag lever av mina föräldrars tro eller så. Nu står jag också på egna ben på ett sätt. Så jag fick en längtan för att döpa mig. Det var ett sånt ställe i mitt liv tror jag där jag också fick ta avstamp liksom i min gudsrelation. När jag var 12 år tror jag. Fick gensvara på liksom en längtan att döpa dig. Ja. Vad hände? Hände något speciellt där i dopet eller efter detta? Eller var det liksom bara... Ja, men det föddes tror jag en frimodighet också. Det gjorde det? Ja, i mitt liv liksom. Och en visshet liksom om att jag går tillsammans med Herren. Att Jesus flyttar in i mitt hjärta. Den helige Ande tar sin boning i mig liksom. Ett löfte från Gud att ändå känna att det där är på riktigt. Mm. Och när man kanske inte alltid var
syntes och hördes jättemycket. Nej. Eller predikade för hela skolan liksom. Det hände ju inte, kan jag säga. Men jag menar i det lilla liksom, att man kände att wow, Herren är med. Och där ser man ju också, och jag tänker på folk som tittar hemma nu med. Ja. Jag menar ett beslut du gjorde och gensvarade på att döpa dig. Mm. Och det gav dig en trygghet liksom. Mm-hmm. Det, så att, jag menar, Jesus har gjort allting, men vi har också en fri vilja att gensvara. Mm. Och när vi gensvarar så blir ju hans välsignelse, och i detta fallet liksom, det blir en verklighet på ett annat sätt. Så att, jag är övertygad om att det kan inspirera folk där hemma att ta kliv liksom. Ja. Men sen, dina föräldrar och du var döpt, var det liksom en självklar väg nu liksom med Jesus hela tiden här tills du sitter här idag, eller finns det någonstans jobbig tid eller är du med? Jo, det fanns en tid särskilt kanske som var lite extra tuff liksom, det måste jag säga. Ja, men jag upplevde ju lite under högstadiet, det började gå lite emot på vissa fronter. Jag hade lite svårt, kanske i skolan liksom, hänga med och koncentrera mig. Och, ja, samtidigt i den vevan så mina föräldrar har också fått en tydlig kallelse från Gud liksom. Och, i ett ganska stort uppdrag liksom som de har fått på sina hjärtan att bygga en plats, Hagablänket heter det, och som är en plats för Herren. Det är hans plats, men mina föräldrar har liksom fått det på sina hjärtan och förvaltar det och bygga upp det. Så det tog ganska mycket, i min tonår där så var det ganska stor fokus liksom i deras liv, och man kanske inte kunde riktigt så här känna att, eller det var inte min grej liksom. Alltså det var inte, jag hade inte fått det på mitt hjärta så. Jag kände mig lite bortglömd och sådär lite. Och det var lite tufft liksom. Att man kände att här gör Gud någonting hos dem liksom. Men jag kände inte riktigt att jag är med på det. Och och det skapade lite att i mig en, jag vet inte. Kände du att det gick ut över din liksom relation till Herren på något sätt eller? Jo, men det gjorde det ju liksom, och det fanns väl också så här, ja, med oförlåtelse och att jag kände lite tyngd över det liksom. Det blev en börda som jag kände att jag bar på liksom, och det var jobbigt just den platsen liksom. Det blev också så här ganska, ja, det fanns en tyngd över det liksom, att jag kände ja, eller så. Men Gud är ju fantastisk, och han gör under än idag. Han är levande och verksam, som vi har pratat om. Och det har han även fått visa i den här situationen. Och det har fått vända en tyngd till. Men det var en tid liksom där du upplevde liksom det lite sidosatt nästan typ. Eller? Jo. Det är lite, men precis. Lite tyngd så. Och sen kom gymnasiet, och där någonstans, jag började en klass som jag bara älskade. Jag hade mina bästa vänner där liksom, och jag var så förväntansfull och bara hade sån glädje över det. Började på teknikprogrammet. Men jag märkte ganska snabbt att det här var inte riktigt rätt. Jag klarade inte riktigt av skolan alltså, för att jag har ganska svårt med koncentrationen ibland och sådär. Så jag insåg att det här går inte riktigt vägen, och då insåg jag typ att jag behövde ta ett beslut, och det var för sent att byta program, och jag kände sån, det var en kamp där liksom, lite som vi hörde innan så här, alltså det kan finnas en brottningskamp liksom, ska man gå kvar satsa på det där, eller ska man tänka om helt liksom? Och då kände jag så jag valde liksom hoppa av där, och i den vevan också så började jag tappa liksom den här relationen med Gud också. Jag kände mig liksom ensam i det här på något sätt. Jag vände mig liksom inte riktigt till honom heller i
i den kampen. Jag tog mycket det på mig själv och mycket det jag hade i bagaget kanske från också det jag nämnde innan med mina föräldrar och det där liksom, det kom liksom lite kaka på kaka och det blev en del, det blev lite tungt och mörker liksom. Blev självförtroendet fixa en känga och ja. Så eller? Jo, det, men det, var absolut. Det mörker typ? Blev du lite deprimerad nästan eller? Ja, jo jag var ju nere alltså, det var jag verkligen. Ja. Och jag menar där inte Jesus får komma in med sitt ljus, där blir ja. Det också, mörkret tar ju plats då liksom. Ja. Så då, det blir ju destruktivt liksom. Och mm. sådär, när man inte kan få bjuda in Jesus i det tuffa man går igenom, då blev det liksom att, ja. Jag vet inte, man la den lilla kraften jag hade, jag kände att jag hade, kanske jag la på annat på och styrketräning och annat liksom och försökte uppehålla tiden med mobilen eller bara fly undan. Man flyr, alltså, man flyr till annat när man inte kommer till honom. Så det var en tid av där på något sätt annat tog mer plats. Och den platsen skulle egentligen Jesus bara fått direkt, men ja, men det var tufft. Nej, och jag menar, du sitter här nu och jag vet ju liksom din resa lite här sen om allting positivt och Jesus där. Men om vi stannar kvar lite här, om du hade liksom kunnat backa bandet, du säger att du fyller det med annat, hade du, med det du vet idag, vad hade du gjort då? Var det så att, förstår du mig, att Jesus fanns där, men du valde annat. Du var lite, var det så? Hade du kunnat backa bandet idag? Eller kunnat tala till dig själv där? Vad hade du sagt då liksom? Vad hade du sagt till dig själv i det läget? Ja, men som Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet. Mm. Och att jag bara går på den vägen. Går ljusets väg. Ta fäste på Guds ord och liksom ja, men ta rygg på också andra troende kanske. Ja. Och också kunna släppa också den här alltså, ja, men, stoltheten i att klara sig själv. Liksom. Mm. Det där tror jag mycket också. Mm. Man vill ju gärna klara sig själv och, men ensam är inte stark. Så jag hade nog uppmanat mig att ja, men, du ser de här människorna runt om dig. Ta, ja, men, prata med dem och ja, utgjut ditt hjärta liksom också. Ja, för jag menar Jesus han vill ju oss väl va? Mm. Och sen är inte livet alltid lätt. Nej. Men vi har frivilliga. Ja. Och vi kan ju välja även om det känns hopplöst och tufft och folk som sitter, de som kan sitta i jobbiga grejer. Mm. Så det är inte så att de behöver vänta ett år på att man går någon bibelskola eller någonting, utan just nu så kan man ju vända sig till Jesus. Och det hade du kunnat göra där också egentligen, men vad var det som gjorde att du inte gjorde det? Var det nära lite oförlåtelse kanske, grejer eller synd som kom in, eller du fyllde det med annat? Ja, men en kombination liksom, tror jag. Ja, men också är det där att jag tror också mycket människofruktan kanske. Mm. Alltså sådär att ja, vad gör jag i en sån här situation? Då måste jag när jag liksom jag hoppade ju faktiskt av gymnasiet kan man säga lite. Jag hade lite praktik och sådär på sidan om liksom. Men, ja, men utifrån världens tänkande hur mitt liv ska vara liksom. Det finns ju verkligen en bana där eller ett sätt som hur det brukar gå till kanske. Mm. Också präglat hur landet, kulturen ser ut liksom. Så man har mycket former av det och vad ens kompisar tycker och tänker. Och att man på något sätt vill leva upp till någonting som kanske inte alls är vad Gud har tänkt för mig heller. Så att bara våga dra sig loss från det. Alltså att jag inte hade kraft att göra det i mig själv, men jag valde ändå att försöka på något sätt bära det själv. Ja, jag vill inte, alltså min mamma också som vi har hört, alltså mammor har ju... Mammor är bra och min mamma, hon bad också för mig och hon såg ju att jag stängde ute liksom räddningen, alltså så. Jag försökte bära upp någonting själv som jag inte kunde. Det blir ganska tungt. Ja,
Ja, och hon visste ju om, jag hade ju varit ärlig med henne också i det, den, det som jag ändå hade upplevt också, som fanns som en, ja men också mellan oss liksom, och det som jag hade känt mig sviken i kanske och bortglömd i, men hon försökte ju möta mig och hon ville ju försonas och så, men ja, det var lite stängt ett tag där och jag ville inte prata och jag bara ville stänga ut, alltså stänga ut och stänga in allt i mig själv liksom. Och sådär. Nej. Det gjorde det inte så gott kanske? Nej, det gjorde ju inte det. Nej, det blev inte bra. Det blev inte bra. Nej. Vad hände sen? Sen så under våren där när jag hade lite praktik och var lite i en mellanfas där då liksom i vad nästa steg var liksom, jag skulle börja om gymnasiet och ja, det var en liten så sån fas i mitt liv. Så har jag hade jag också två vänner, Jonathan och Isak heter de. Shoutout till dem. Från Huskvarna, från Kungsportkyrkan som de är mig. Och de lärde jag känna på en tonårsbibelskola. Så jag hade ändå fått, du vet, en grund i mitt liv. Så ja, Gud har en mening med allt liksom. Och han lägger saker i ens bagage för att kunna använda det också. Så här. Fanns neddroppet. Ja, liksom. Så de här vännerna liksom. Jag trivdes jättebra med dem och ville ju hänga med dem. Så när påsken kom där så finns det i deras kyrka 3 dagar. En konferens för ungdomar. En påskkonferens. Så då sa de, häng med på den. Vi kan hänga liksom och så. Jag tänkte bara, alltså jag hade inte varit i kyrkan då liksom på hela hösten och vintern liksom. Så det hade ändå, det var några månader liksom, över ett halvår där. Och jag hade ju tappat alltså helt den här bönerelationen med Herren också som jag pratade om som fanns från när jag var liten. Det där hade ju flytit bort. Och sen, men då sa de, ja men häng med dit liksom. Så vi kom dit och jag bara, men det är kul att få träffa dem liksom. Det är därför jag åker hit. Alltså. Men Gud har ju också större, alltså han har ju vet mer. Men då var det så här att vi kom dit och han var med på något möte. Vi satt längst bak i kafédelen, det var ju fullt liksom. Så vi satt där bak och jag minns inte vem det var som talade. Men det var, vi skulle be lite också så i, där vi satt och lite sådär. Tyckte det var... kändes väldigt tungt. Ja. Så jag gick på toa när de sa det. Så nu ska jag vi be. Ja, hej då. Så det bara var en sån ögonöppnare också när jag insåg bara wow. Alltså jag är så... Jag har blivit, alltså det har blivit sån alltså vändning alltså från min bakgrund. Och den ja, du kände själv av liksom ja, hur något i dig var annorlunda ja, än vad det varit innan. Ja, och den här liksom bara flyktbeteendet till annat direkt liksom. Ja, ja, ja. När... Gick det upp ett litet ljus för dig då? Att du har liksom... Jo, men på ett sätt. Jag bara, så håller jag på med vad jag gör här för det första. Jag bara, ja men... jag är kvar i alla fall. Hänger med de här vännerna. Ja. Och sen var det en kvällssamling där. Inför korset. Och en bra plats inför korset. Inför korset. Där hände det. Amen. Inför honom. Kungars kung och herrars herre. Amen. Där fick jag bara... På något sätt ett sista rop liksom. Alltså en ärlig bön från mitt hjärta. Gick du fram typ på en inbjudan? Nej. Eller det här var innan egentligen vi gick in. Jag bara kände så här, okej, det här nu innan vi gick in innanför dörrarna till kyrkan så liksom kände jag bara att Gud, det här får något sätt bara, vill du någonting i mitt liv då får du visa det. Liksom ett sista rop på hjälp i nöden liksom. Där jag var och i min relation så med Gud som var helt ja, borta nästan. Och då när vi kom in dit så jag kommer ihåg att jag satt där på golvet och sen var det lite lugn lovsång liksom bara och ja, alla var ju inför korset. Inför korset var vi. Och där inför korset så mötte Herren mig. Wow. Och han svarade på den bönen från mitt hjärta. Och han kom över mig liksom. Helig ande kom över mig så starkt. Och jag blev helt... Alltså... Helt förvandlad. Jag bara blev han överröste verkligen. Så
sin godhet och nåd över mig. Och jag bara, vad kände du? Vad upplevde du? Ja, men jag bara började gråta, jag började skratta. Jag bara insåg bara, okej, Gud, du har varit här hela tiden. Mm. Jag har bara valt att blunda. Jag har kommit hem. Ja, jag har kommit hem. Jag har kommit hem, amen. Mm. Wow. Och bara en sån lättnad. Alltså, det var som allt, alltså mängder av det här tyngden bara föll av liksom. Och det här som jag bara hade försökt att bära upp av liksom. Ja, men att klara mig själv, att behaga människor, att vara liksom andra till lags, utan att, ja, men jag bara där när jag fick ärligt komma till Gud att han bara, ja, jag dog för dig och jag tog det på mig, så släpp garden liksom. Ärligt för att komma till Gud, ja. Att komma ärligt. Ja, det jag tänkte också på ett bibelord eller lite från. Om det är okej att jag... Det har varit ett 100%. Tema idag liksom också. Men från psalm 51. Det offer Gud vill ha är en förkrossad ande. Ett förkrossat och ångerfullt hjärta föraktar du inte, o Gud. Men det är liksom ingen förkrosselse och i... Det offer jag fick ge Gud, det var liksom mitt hjärta, ett sista rop på hjälp, liksom bara att, ja, jag klarar inte i mig själv, men i honom så. Och du behöver inte förstå allt, men du behöver komma liksom till honom, till korset. Ja, jag förstår fortfarande inte allt, men. Ja. Nej, det gör vi inte heller. Men det är någonting som är uppmuntrande här idag, uppmuntrande för era hemma, det är att vi behöver inte förstå allt, eller hur? Nej. Men du kan få komma till korset idag och där får vi, det är liksom man pratar om att det är en bytesplats. Du kom dit, vad hade du? Du hade en massa hopplöshet, elände. Mm. Hur gick du därifrån? Ja, lätt. Gick du därifrån deprimerad? Nej, jag gick därifrån med ett hopp och en glädje. Wow. Och en eld i mitt hjärta för att följa Herren. Och det kan du där hemma få uppleva idag, för den här platsen är inte stängd. Nej. Inte för någon. Inte för någon. Nej. Finns inga hopplösa fall. Nej. Utan man får komma ärligt och komma till Jesus. Så att vägen är öppen. Och vi ska strax fortsätta. För att detta är ju början här nu. Och vi vet när du går bibelskola. Det finns mycket annat att berätta i ditt liv. Men fantastiskt. Mm. Stort tack för att du har delat hittills. Mm. Och så fortsätter vi med tårtarna hemma. Så vi lyfter upp den igen, tycker du? Ja, men gör det. Och ser om vi tappar den här gången då. Jag vet inte, men de har sagt att jag ska lyfta upp tårtan. Så vi lyfter upp tårtan. Och det finns en svensk flagga. Och det betyder att det finns någonting syfte med Sverige också. Och det finns ett syfte med den här kanalen med Sverige. Och det som vi tror Gud vill göra i Sverige. Mm-hmm. 5 år har det funnits stationer i Sverige. Ska fortsätta. Finna stationer ska fortsättas. Pumpa ut evangelium och Guds ord i TV-sjön Sverige. Så jag vill bara slå ett slag för att vara med. Stöd kanalen, stöd TV-sjön Sverige. Men gör det med ett gott hjärta. Ditt hjärta att du vill vara med. Men du har möjlighet att vara med. Så vi kommer ha en stund här nu. Nu kommer titta på en liten video om detta. Så får du ge din gåva som du känner att du vill ge. Gud välsigna dig. Och vi fortsätter snart. Yes. Hej posten. Nu är vi tillbaka i Norrköping och ha en fantastisk kväll. Jag sitter här med David som precis berättat om en vändning i hans liv. Kan man nog lugnt säga. Kan man lugnt säga. Så att Herren vände upp och ner, eller vände till rätta ditt liv kanske man kan säga. Ja. Och du fick uppleva den helige ande, du fick uppleva Herren. Mm. Var du överraskad över själva, när du gick ifrån den kvällen, vad tänkte du, vad hände? Eller vad kände du? Ja, vad var din känsla? Ja, men det var bara att jag bara kände att nu är det slut på det här, alltså tunga, alltså att få vandra i ljuset och att få vandra med Herren är ju en frihet och en glädje. Men sen är inte livet alltid lätt. Det är inget löfte att som vi har hört här innan. Det är väldigt bra att du säger det. För att ibland kan man ju få sån här. Nej, men kom till Jesus. Allt blir så bra. Du får så bra liv. Allt blir så bra.
du får frid, du får evigt liv, du får det viktiga, du får mening med ditt liv, men allt blir inte lätt. Nej. Så är det. Så är det. Så är det faktiskt. Det har varit kamp såklart efter det här också. Och på många olika plan, men där Gud har fått hela tiden rikta min blick mot honom och som har fått vara fullt av upprättelse och helande och där han har fått komma in liksom i olika delar av mitt liv liksom och har fått rikta kompassen rätt liksom på alla olika plan och alla delar av mitt inre och mitt hjärta liksom. Mm. Har du fått liksom öppna dörren på, men här var det stora mötet, game changen liksom. Ja, men det kan man säga verkligen. Men sen var det bitar ditt liv som Herren liksom släppte in och... Ja, ja men det har det varit. Ja, ja. Ja verkligen. Nej men en del i det, alltså det är ju att få, har ju varit nu, förra året har ju precis som Gabriel gått bibelskola i Aneby på Rallingsåsgården. Så jag gick där då ett år och det har varit väldigt bra, fantastiskt alltså. Att få grunda sig mer och mer i Guds ord och få en längtan också efter att få verkligen ta emot det han har uppenbarat och det han har liksom talat. Och att jag kan få ge liv till mig också alltså. Så att man orkar liksom hålla ut också det här loppet som är ett maratonlopp liksom, att vandra med Herren. Ja, det är ju en är sak så. Kanske att säga det efter det här mötet. Ja. Att jag ger mitt liv nu. Här. Ja. Men sen ett halvår senare, ett år senare. Ja. Vad har varit nyckeln för dig? För liksom, nu har du gått bibelskola och du brinner för Jesus. Och du känner att du har satt in en kompass liksom. Ja. Vad har varit nyckeln för dig från att, förstår mig rätt nu, ett gudsmöte. Mm-hmm. Som man kan få, men att sen välja ett liv med Jesus. Ja. Förstår du? Aha. Vad har varit, varför, hur? Har du någon liksom nyckel liksom? Var det något val? Var det... Alltså nyckeln, jag tror också bara att alltid ärligt komma till... Att behålla den ödmjukheten kanske? Ja, precis. Den där, för det var i det han mötte mig också. I den allra djupaste ärligheten och i det liksom avskalade liksom allt, allt som fanns runt om mig. Liksom, att det innersta i mitt hjärta, att när jag fick ge det, liksom, där mötte Gud mig verkligen. I det allra ärligaste och den innersta längtan. Liksom, och att få komma tillbaka till det gång på gång, för man bygger gärna upp... på annat, man sätter sin tillit och sin trygghet i annat liksom, och man kommer på sig själv många gånger att man, jag kan inte bygga min trygghet till min utbildning eller till hur mycket pengar jag har eller jag kommer tjäna eller vad det nu handlar om, alltså att man får ge det till honom som har gett mig livet också. Wow. Han förser. Wow. Verkligen. Att behålla den ödmjukheten, det ropet liksom, även en bit efter miraklet så att säga. Ja, gång för att behålla miraklet i levande i sitt liv. Exakt, gång på gång komma till honom i all sin ärlighet och i det enkla liksom. Mm. Men hur ser ditt liv ut nu, David? Ja. Vad händer? Ja. Vad brinner du för? Jag brinner för Jesus och jag brinner för... Berätta om honom. Jag hörde någonting, du sa någonting när vi pratade lite, vad sa du, gym? Ja, just det. Gymorganisation eller vad var det? Ja, jag vad är det för något, kan du berätta? Ja, jag går ju mitt andra år nu på bibelskolan. Ledas heter det, så det är ledarträning och sådär. Vilket är någonting jag har fått mitt hjärta verkligen med ledarskap och så. Men under förra året på bibelskolan så, jag gillar ju att träna, gymma så... Vi har ju dratt till gymmet i Aneby. Träningsverket heter det. Så det finns bara det gymmet. Så det är inte så många att välja på. Men i den källan där i alla fall. Ja. Så kan man ju inte bara lyfta skrot. Man kan ju också prata med människor. Ja. Man kan be för människor. Ja. Ber ni för människor där på gymmet då? Ja, det händer. Ja. Vad säger ni? Tjena, tjena. Får jag be för det?
Det kan se ut så, men också det, vad heter det, det här att bara få bygga relationer liksom. Ja. Och bara kunna, alltså börja med att bara hälsa liksom och ja, men bara visa att man ser människor liksom och ett intresse för människor. Och bara, alltså det är som att Gud har fått öppna verkligen en dörr där liksom. Där vi från bibelskolan bara, vi får komma dit och bara lägga varje träningspass i Guds händer. Och bara, nu får du leda oss. Det blir lite mer spännande att träna. Mycket mer spännande alltså. Jag vet inte om jag hade fortsatt träna annars. Det är kul, men... Där har du tips till motivation, ja, till att träna. Jättebra, exakt. Gud kan ju föda någonting större i det. Han kan göra någonting mer av det. Han kan föda någonting ur det. Men det här är väldigt bra att säga det. Ja. För att vad vi än har att göra, det behöver inte vara träning, men det kan, nej, vara en arbetsplats eller var som helst. Ja. Så kan vi ha med Jesus, ja, där, eller hur? Ja. Då kan, ja, det bli väldigt spännande. Ja. Så det är ju någonting verkligen. Ja. Och jag tror också att det är nyckel för att hålla sig brinnande. Att hålla tag i Herren. Mm. Mm. Men jag är lite nyfiken nu när, ja, när du säger att ni berättar för folk på gymmet om Jesus. Så vad är det, alltså när ni börjar prata och du kommer in på själva Jesus-grejen då? Aha. Inte bara vad är det för väder? Ja. Vad är responsen? Ja, men än så länge så har det oftast varit väldigt positivt. Och människor är ju väldigt öppna och nyfikna. Alltså folk vill ju ha sanning idag också. Alltså det är så mycket annat som alltså folk fyller sig med och... Alltså man fattar att det måste finnas något mer. Många förstår att det måste finnas något mer liksom. För det kan inte vara allt det här livet. Så som. Så bra. Ja. Och jag menar, så att säga, vi är världens ljus. Mm. Och när man ser dig, man ser David här, då ser man ett ljus. Och jag är klart att när man känner att det här är Herren. Och det är så att när folk får möta dig, man får möta dig när man får prata med dig så här. Mm. Och när man kan tänka mig på gym. Det är fantastiskt att se allting på YouTube och allting. Men man får möta en människa som, och det vet jag folk säger, liksom, kristna har någonting. Det är något i ögonen. Och jag menar, vi ska vara världens ljus. Mm. Och då sätter vi ju inte en skeppa över ljuset. Nej. Inte på gymmet heller. Nej. Då där blir det här vittnesbörd, det blir på riktigt. Va? Du blir ju ett vittnesbörd. Och likadant, vi där hemma, du där hemma. Ja. Du kan ju vara ett vittnesbörd var som helst. Eller hur? Yes. Absolut. Det tar jag dina ord nu kanske, men kan du inspirera lite för detta? Ja, men alltså där du är och där du liksom har liksom den plattformen kanske du är, det kan ju vara, se väldigt olika ut. Alltså ung eller gammal, ja, men fattig eller rik. Alla har vi olika utgångslägen och vi lever ju väldigt olika liv, men där du är så finns det människor runt omkring dig som Gud kan få använda dig och tala in liv i deras liv. Att du får komma med ljus och det gör skillnad även om du kanske inte känner det. Och det kan vara en kamp liksom, men att du i din ärlighet liksom, i ditt hjärta också, där får komma till Jesus och bara ropa om hjälp. Liksom. Jag behöver din frimodighet nu. Liksom, att, för det är ju... Det kan ju vara läskigt liksom. Och det upplever jag också. Men att bara få lägga det till honom och bara be. Nu använd mig i det lilla. Det kan bara vara ibland att hälsa på någon. Bara amen. Säg ett gott ord liksom till någon. Och visa att man ser människor runt omkring sig. Och så får Gud föda liksom utifrån det. Så får han leda. Hans helige ande vill leda oss. Hjälparen. Det är din hjälpare också. Inte bara min och Tobbe. Så och bra. Alla så vi som bra. Har varit här. Det är din hjälpare också. Så bra. Och han vill leda. Visst är det så, David, att man någonstans så väljer man ju också det här livet med Jesus. Mm. Det är tillgängligt för oss allihopa. Mm. Och vi väljer att gå in i det. Gå in i hans. Jag skulle faktiskt vilja, vi har ungefär 1,5 minut kvar nu. Okay. Jag skulle vilja att du bad för människor. Och det finns... vissa bönämnen som kommit in och det finns ju flera, vi hinner inte med allt det, men nej. Om du vill bara be en kort bön för tittarna från ditt hjärta där du känner ligger på ditt hjärta så får du gärna göra det. Yes, nu. Då gör jag det. Ja, tack Jesus för var och en av dem som sitter där hemma nu och tittar på det här. Jag tackar dig för att du ser dem och du vill möta var och en, Herre.
Du vill komma med frid, du vill komma med sanning, Herre, och ljus. Du vill vända det som är mörkt till ljus, Herre. Och, jag bara ber just nu att du får också möta dem i ärligheten från hjärtat. Att ni får vända er, ni som känner att ni behöver verkligen komma till honom. Och ni behöver hjälp från Herren i det ni står i. Att ni får utgjuta ert ärliga hjärta. Han vill inte ha fromma böner som vi inte själva vet hur vi ska be. Utan han vill bara ha ett ärligt hjärta. Kom till honom. Ropa till honom. Där ni är just nu. Han vill komma med tröst. Han vill komma med styrka dag för dag. Så att ni orkar. Och han vill vända era liv och förvandla era liv. Amen. Ja. Gud välsigne er. Stort tack, David. Nu är det nedräkning här som heter. Men bara stort tack för ett fantastiskt vittnesbörd. Ja. Gud välsigna dig. Och Gud välsigna er där hemma. Och stort tack för denna kvällen. Hej då.